Ja. Okej. Nu tror jag vi är live. Eller så är vi väldigt nära att vara live. Exakt. Hej och välkomna till den första livestreamen för i år. Och den första livestreamen på väldigt länge faktiskt. Mm. Det har varit lite uppehåll. Så att det är dags igen. Det har blivit en staty sedan dess som ni ser. Ja, vi försökte få min webcam att funka. Men det gick så där. Ja. Så att vi tog mig från 2014 eller vad fan det är. Mm. Ja, men det är ju så. Det ska ju vara en katastrofstream på något sätt. Idag var vi bara 5 minuter sena. Exakt. Så att något annat fick gå fel istället. Liksom. Det är så jag tycker vi ska ha det här faktiskt. Mm. Hålla den kvaliteten vi är kända för. Bottenskrap. Exakt, exakt. Mm. Så idag tänkte vi köra bara en gammal hederlig Q&A där ni ställer frågorna och vi ställer svaren. Något sånt. Det är typ Jeopardy fast utan något unikt. Precis. Det är bara en inte frågesport ens, utan det är bara frågor. Precis. Yeah. Streamen 2020 eller 2023, let's go. Ja, let's go alltså. Felix 4P. Alltså grejen är att han är ju i högre upplösning än jag är. Men han är still. Så att precis. Vi kan inte ha båda samtidigt. Det är antingen bra kvalitet eller rörelse i bild. Man får välja. Det känner jag ändå. Ja. Bra kvalitet väljer jag. Du vill ju ha lite kass kvalitet va? Så det är det du går efter. Jo, vad var det jag tänkte på? Det var något kul jag tänkte på, men jag har redan glömt det. Har du redan glömt det? Det är inget kul den här streamen. Alltså. Börja bara den här streamen alltså. Ja. Just, jag måste ha uppe chattfönstret. Just det. Trollen tog kameran, ja. Ja, det är det. Ja. Det är det som hände. Nej, vi får försöka få kameran att funka till nästa gång. Nej, jag har skaffat en ny webcam nu. Är lite har gjort. Nej, precis. Som är ganska mycket bättre än den förra jag hade. Mm. Den förra var ju typ så. Knappt 400 så här 400p eller vad fan det blev. Så att den här är lite bättre, men ja, den är uppenbarligen sämre med tanke på att den inte funkar alls istället. Så att, det är ju en liten nackdel alltså, får man ju säga. Ja, det är det. Så vi har en superchat från Emil Karlegrund. Tack så mycket du. Vem fan är det? Berätta om ert möte inom situationstecken med Dan Bratt och Dubbstudion. Vi anlitade Dan Bratt när vi skulle göra den här Dingos Inferno bland annat. För att göra rösten till Wabu igen. Yep. Och vi hade en liten sån session med honom vid något tillfälle där vi liksom så hade med honom via så här, om det var Discord eller Skype eller vad det var. Och liksom var med när han dubbade. Och passa på att fråga lite frågor. Han har varit med två gånger till och med. Till en bara vanlig recension också. Precis. Som jag glömmer vilka det var. Men, det var nog Djurens Konung kanske? Det kan ha varit. Kommer inte ihåg. Ja. Det är den där Werbo dyker upp och sen hoppar han iväg och det sparkar bort honom. Det är det jag minns från den. Där hade vi liksom ett samtal med honom. Och vi frågade honom lite grann om han liksom kom ihåg hur det var att spela in de här, men det var väldigt lite, han kom ihåg. Ja. Så det... Det var en besvikelse. De åkte ner till Köpenhamn, han och hon såg rösten till Goldie och ett gäng andra. Ja. Hon var den som höll i hela projektet. Och sen så spelade de in allting på alltså, ett par dagar eller vad det var. Alla filmer då. Precis. Det var inte många omtagningar, utan det var bara, nu köttar vi. Inte mycket pengar så. I det här, men vi har fått det beställt så ni gör det. Ja. Så det, vad ska man säga, det var verkligen löpande band produktion där liksom. Och det märks väldigt tydligt om man kollar på det. Det gör det. Så att, ska vi se, vi har... Någon skrev, höj din mic, alltså, fan, jag har fixat det nu, hoppas jag. Det är alltid svårt att få det rätt, för att ljudvågorna ser ut som att det är ganska jämnt mellan oss. Ja. Men det är inte alltid det blir så i praktiken. Nu är det lite mer balanserat. Så nu ändrar jag inte mer. Det har ju att göra med också hur högt ljudet känns. Jag, typ så här,
jag har ju en annan, vad ska man säga, klang på min röst, va? Som det skär låter högre när du pratar. Det, precis, det gör mer ont i öronen när man hör den. Liksom. Precis. Så att man får ta det into så här, consideration också. Ja. Så vi har 20 spänn från Osthyvel. Tack så mycket, du. Vad har ni käkat till middag idag? Behöver inspo. Det är verkligen en väldigt inte spektakulär middag jag käkar idag. Det är verkligen pasta med typ så köttfärssås. Nej, det funkar väl. Ja, det var gott. Det är inga fel på det. Men det är verkligen mest standard någonsin. Liksom. Ja, ja. Behöver inte vara så här Asian fusion varje kväll liksom. Det är det, det är alla andra dagar liksom. Just idag när ni frågar. Så var det. Precis. Helvete. Nej, min middag bestod av en stek och lite bröd. Uff. Och bearnaisesås. Det var det. Det var det jag kökade med och gjorde idag alltså. Lyxa till idag då. Från torsdag faktiskt. Ja. Säga. Eller. Ja. Det var inte billigt. Men det var gott. Ändå, jag har det ganska ofta. Bara för att det är proteinrikt, va? Just det. Innan vi tar nästa superchat så har jag två stycken här. Jag hittade någon fråga. Eller ett par stycken. Någon fråga. Var är Johan? Ja du, det vet inte vi heller. Jag tror han är hemma. Tar hand om sina katter. Ja. Eller deras katter får man väl säga. De, väldigt, vi är väldigt besvikna på honom. Det är... Precis. Kommer inte glömma sig för oss. Precis. Väljer du din flickvän och dina husdjur framför oss? Bara för att... Ja, okej, jag förstår dig, Johan. Jag förstår inte honom. Nej. Jag hade valt en YouTube-grind över det vilken dag som veckan. Ja. Någon som undrar, när kommer BRIS egentligen? Ja, du. Vi får se. Vi har fortfarande idéer. Kanske aldrig. Kanske aldrig. Nej, jag tror det kommer. Jag har några idéer jag vill göra. Men det är inte högsta prioritet just nu. För vi har mycket annat vi vill göra och håller på med redan. Så att vi gör de grejerna först. Ja. Men som sagt, finns idéer. Så att det är inte omöjligt att det kommer någonting. Nej. Ska vi se, vi har en superchat från Robin Svanberg. Tack så mycket du. Tack. Tjena gubbar, vilken är eran Disney-favorit? Djungelboken är solklar etta för mig. Tack för en trevlig stream. Du har inte sett hela streamen än. Det kommer att bli väldigt otrevligt sen. Ja. För mig är det nog... Det här är den PK-delen av streamen va? Sen jävlar efter första 90 då. Sen när vi vet att alla har lämnat. Som är, yeah. Då börjar vi snacka om... De riktiga grejer. Ja. Ska vi se. Men Disney-favorit. Jag tror, för min del så är det nog ändå Alice i Underlandet, tror jag. Mm. Den såg jag väldigt många gånger när jag var liten. Gillar väldigt mycket. Så det är nog den, tror jag. Mm. Ja, den har nog högt upp också. Jag vet inte. Ja, men vi säger den. Eller typ Skattkammarplaneten. Är det Disney också? En av deras mindre, jag har faktiskt aldrig sett den. Men, den är riktigt bra. Ja. Men sen, alltså, alla de kända klassikerna är också bra. Så att, svårt att välja. Det är få som är... Det är nog ingen som är dålig. Alltså av de officiella. Ja. De som inte är så här. Nej, precis, det är alla de här. Fyra, liksom. Precis. Askungen 3, där. Ja. Runt där börjar det bli dåligt. Mm. Ja, men, om ni kommer på en dålig Disney-film, skriv den i kommentarerna så kan vi se om vi får några förslag. Ja, för jag har inga som jag kommer på direkt. Nej, jag vet inte heller riktigt faktiskt. Ska vi se. Sen har vi en från HMK. Tack så mycket då. Mm-hmm. Era åsikter om Lars von Trier och Dogma 95. Jag skulle kunna säga att jag gillar Lars von Triers filmer. Vissa av dem kan ju bli kanske lite väl alltså pretentiösa. Det var väl rätt ord att hitta det. Mm. Och typ så här, just de filmerna som är typ en del av den här dogma rörelsen, den grejen, känner de är nästan extra pretentiösa, vissa av dem. Mm. Men jag gillar ändå hans filmer överlag. Skulle jag säga. Jag tror inte jag sett en enda. Så jag har inte mycket att säga. Nej, har du sett en enda? Nej, vilka har han gjort? Förutom alltså dogma-filmerna. Eller han har gjort den här Melancholia, vet jag. Ja, den har jag inte sett. Han
Han har gjort en The House That Jack Built som kom för ett tag sedan. Den är ganska bra. Har inte sett. Han har gjort Riket med en tv-serie. Har inte sett. Den har också gjort. Jag har inte sett den heller. Nej. Men, jag har inte sett mycket något som jag vet. Så att, nej. Jag har ingenting sett att se, med andra ord. Ja, du, om inte du har sett det så är det ingenting. Har jag inte redan sett den i detta nu, då är det bara piss. Så det är, ja. Hela filmhistorien, piss. Precis. Bra inställning. ska vi se. Vi har 65 spänn från Julius Pringles. Tack så mycket du. Mm. Välkomna tillbaka. Ha det bra du. Vi är glada att vara tillbaka. Ja. Ha det bra du också. Osthyvel skriver han tack för inspirationen. Det blir kött och bröd till kvällsmat. Yes. Fint att se. Fint att se. Mycket bra. Ja. Jag är ju professionell kock som ni vet. Det är det. Exakt. Ska vi se. Vi har 50 spänn från Sangrendo. Vad handlar låtarna som Basse Movies AB och Jay Nils och DJ Gasoline ställer upp med i Melodifestivalen 2024 om? Oj då. Det, ja. Det är ändå att Basse tävlingen. Movies AB ska ja. Det är artistnamnet. Ja. Nej, jag vet inte alltså. Har du något bra? Eller jag tänker så här. Jag var inte med i den här ekvationen. Men det får ju vara någonting som är lite järvt, som utmanar. Liksom. Yeah, så jag tänker kanske kärlek temat. Nej, det var lite för utmanande för mig. Det är ju... Så här kanske man har refrängen tre gånger eller något sånt. Och på sista så har man så här en tonartshöjning. Det tänker jag. Nej, det är alltså, lite för kontroversiellt. Jag tror du skulle bli utröstad direkt om du hade det. Alltså. Tyvärr alltså. Kommer du inte att säga nej. Precis. Ja, nej. Men jag typ så här. Jag hade haft många idéer om jag var med här. Men jag får inte skicka in någonting. Så att ja. Tyvärr alltså. Ska vi se, vi har 27 spänn från Peter Kahn. Tack så mycket du. Sony Oscars. Kul att Short Round vann. Rätt film, in my opinion. Jag såg inte Oscars, men jag vet att Everything, Everywhere, All at Once vann väldigt många priser. Så ytterligare ett bevis på att Bassa har helt fel om att den filmen inte är bra. Ytterligare bevis på att Oscars bara är köpt. Nej. Vi fick... Vad var det nu? Vi fick några svar på den här dåliga Disney-filmer-frågan, men nu hittade jag inte den. Den ena var Dinosaur, kommer jag ihåg. Ja, okej. Den är kass. Visst, det är den... Jag tror jag har sett den för jättelänge sedan. Den minns jag inte som särskilt minnesvärd. Det är typ Walking the Movie. Det är verkligen så. Mm. De går i 90 minuter. Ja. Den är verkligen värdelös. Chicken Little har jag faktiskt inte sett. Men den känns inte så minnesvärd kanske. Kogänget har jag inte heller sett alltså. Ja, den har jag sett. Den är ganska medioker. Mm. De skriver Trassel, men den var väl fan bra. Den var okej. Okay. Alltså som jag minns den, typ så här. Ja. Men det var också typ så, jag såg den när den kom ut liksom. Så att... Jo, men det är inte så länge sedan. Alltså, det är ju... Jo, det är ganska länge sedan tror jag. Nej, är det inte? Alltså inte jämfört med de, typ Lejonkungen. Nej, men det är ändå 13 år sedan. Var det 2010 den kom ut? Ja. Okej. Det var ändå rätt så länge. Men alltså max... 5-6 år kanske. Ja. Black Cauldron skriver någon. Men den, ja, jag gillar ändå den. Jag såg den för några år sedan. Den är rätt nice. Mm. Men det, jag fattar att den inte blev en succé. Den är lite annorlunda. Lite mörkare typ. Än Disney brukar vara. Ja, men är inte det den där också är typ så här svärdet i stenen? Eller är det en annan film? Det är en annan. Men det är lite samma stil typ. Lite samma miljö. Ja. Ja, det känns som att man lätt blandar ihop de två. Ska vi se. Jävlar, har det kommit kommentarer alltså? Oj. Mackan Rex, 20 spänn. Tack så mycket. Metallica, ja eller nej? Jag skulle säga ja. Det är mitt svar. Det är inte ett ord på svenska. Ja och nej.
Det är inget ord på svenska det alltså. Nej, man får uppfinna det för att kunna svara på den frågan. Men jag tycker väl de är okej. Okay. Jag typ så här, jag lyssnade ganska mycket på Metallica på gymnasiet. Nej, på gymnasiet. Mm. Men jag lyssnar inte så mycket på dem nu längre. Det är väl vissa låtar som är bangers fortfarande liksom. Men har gått vidare lite från dem. Ja. Men vad tycker du då? Jag har inte hört mycket alltså. Det lilla jag hört har varit bra. Men ja. De har väl, det är de som gjort den här Run to the Hills, eller? Nej, nej, det är Iron Maiden. Okej. Ja, ja. Så att, det har jag kanske inte hört. Metallica, så ja, men generellt så har jag inte varit, alltså aldrig kommit in i den typen av metal, redigt. Det fresh. Det jag lyssnar på är mer, ja precis. Det jag lyssnar på är mer typ, det är inte mycket, men det är Cowan och det är typ, vad ska man säga? Progressiv metal, alltså prog metal, så här. Ja, det är ju inte riktigt, det är inte det så. Det är inte alls samma grej. Den här chugging med gitarrerna liksom, dum, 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 som grejen. Inte riktigt. Inte riktigt där, nej. Men jag kan ändå gilla thrash metal. Men Metallica är väl typ så, vad ska man säga? De är väl lite vad fan heter det? Så inte föråldrade. Ja. De är lite pysiga. Men de är kanske inte bäst i genren ändå liksom. Men, inte men de var ju pionjärer när de precis. Började. De var de som etablerade genren liksom. Men sen har andra kommit och gjort det bättre. Men kommit de är inte på samma legendnivå liksom som Metallica. Precis. Ska vi se. Sen har vi 20 spänn från Carl Carlson. Tack så mycket du. Fuck, marry, kill, Wabu, Harald Treutiger och Otto. Shit alltså. Kan man kill Otto? Direkt där känner jag. Sen är det ju... Jag håller det väl ändå alltså. Ja, ja. Jag känner marry Otto såklart. Kill Wabu och fuck Harald Treutiger. Den var ganska enkel, Carl Carlson. Vad skulle du säga bara sen? Ja, samma. Så det skulle ändå marry Otto alltså. Ja, ja. Du har ju faktiskt, du har ju en tavla. Du har ju en tavla på Otto hemma. Ja, ja, den som jag fick på nyår. Den hade man nästan velat visa i streamen, den är fantastisk. Ja, ja, vi kan se om det funkar. Har du någon bild på den? Okej, Bassa han går och hämtar den nu verkar det som. Jag har inte en bild, jag har själva tavlan. Vi får se om du har själva tavlan till och med. Här. Ljuset här är ju inte det bästa, va? Ska vi se. Ja. Där. Det är lite fördröjningar. Men ja, kolla. Där är den ju. Titta vad fin jag. Den är mycket vacker. Fantastisk. Made with love. Det var nu Emma som gjorde denna. Eller Johan. Ja, det var det kanske. Någon av dem var. Ja, precis. Jag vet inte vad tanken var. Men den är väldigt fin i alla fall. Så den ska upp på vårt kontor sen när vi har städat klart den. Precis. Så du ska inte ha den i ditt hem, alltså. Den är ju... Hade jag åkt i Superman direkt. Det är typ också det första man ser när man kommer in i den lägenheten. Typ den är perfekt placerad. Alltså. Det här är den andra ototavlan som vi har. Vi har en annan på kontoret också. Just det, den här med jag har dyklipsli eller vad det står på. Precis. Jag ska bara hänga upp den igen. Jag gör det. Jag svarar på mög så länge. Ska vi se. Vem är Otto? Vet du inte det? Herregud. Skaffa en utbildning. Ska vi se. Vi har 20 spänn från S97. Tack så mycket du. Vad gör Johan på kanalen då han inte är med så ofta? Du, det kan man fråga sig alltså. Fan är syftet med Johan? Ja, det är det. Han gör lite... Alltså, nu för tiden så är han väl mest med ibland när vi kollar på filmer och så här, till recensioner. Nu när vi gjorde den här Melodifestivalen-videon. Och sen när vi har lite hemliga projekt som inte är klara än. Så är han med också. Precis. Så lite diverse. Men han jobbar ju inte heltid med det. Han jobbar ju inte ens halvtid. En jäveln alltså. Som vi. Nej. Så det är step it up alltså, känner jag. Ja. Jag såg några här som var lite roliga. Fan. Man borde ha sån här Ctrl F fast bara sånt som är roligt.
Här har vi det. Gissa på att Basse gillar de tidigare Genesis-albumen, typ Selling England by the Pound. Ja, jag gillar de flesta egentligen, men jag gillar mest de deras gamla grejer. Från album nummer 2 fram till och med hela 70-talet, typ. Det är så det bästa. Album nummer 1, det är dåligt. Är det typ så? De har inte ens lärt sig spela. 2 minuter, och det är väldigt så här. Deras producent ville att de skulle bli nya Beatles, typ. Ah, okej. Okay. Så det är väldigt mycket bara, gör ungefär det Beatles gjorde. Och sen så... Fast vi tog sämre. Ja, precis. För det var inte alls deras grej, liksom. Så att i nästa album så fick de göra det de faktiskt ville göra. Och där började de bli bra. Ja. Och deras sista, där är bara 2 medlemmar kvar. Det är inte jättebra. Men det finns några bra låtar. Men är det i samma stil som de bra albumen? Eller har de gått helt ifrån det där, liksom? Alltså, det är mer som deras senare. Deras mer så här pop-aktiga album. Yeah. Men det är en ny sångare som inte varit med i bandet alls. Ray Wilson heter han. Jag vet inte vilket band han var med i tidigare. Men han var... Det är en unik grej, men det är sämre än allt annat de gjort. Förutom deras tidigare, allra första album, liksom. Yeah. Så det är inte piss, men det är liksom mediokert. Yeah. Så jag håller med, de blir för lökiga senare. Det kan ju stämma. Jag har typ mest hört de grejerna som du har lagt till i våra spellistor och sådana grejerna vi har. Det vill säga allt. Det vill säga allt. Jag har typ inte utforskat så mycket själv. Sådär, liksom. Nej, men det är väl mer deras hits, liksom. Jag har liksom hållit mig från att lägga till deras typ 23 minuter långa låtar om apokalypsen. Det finns ju en sån. Deras lista. Ja. Den är bra, men det är ingen så här sitta i bilen banger, om man säger så. Nej, det finns ju många sådana andra som har sagt. Ja. Nej, jag har också undvikit att lägga till några sådana som är en kvart 20 minuter. Det är bäst att hålla det till 10 max. Ja, något sånt. Det är, Felix har inte blinkat på 20 minuter. Jag kommer inte blinka på väldigt länge. Så att det börjar bli jävligt tårt i ögonen nu. Ja. Det jobbar hårt på att bli en så här statyperson, som står som staty på torg och sånt. Ja, precis. Det är ändå ett respekterat yrke, känner jag. Underskattat. Tänk vad jobbigt måste vara att stå still så länge. Ja. Peter Kahn skriver, Phil Collins är med Genesis. Ja, det är han. Just det. Så är det med det. Straight facts. Ja, precis. Så, är ni från Hässleholm? Ja, ungefär. Från trakten. Ja. Det finns ju den här lilla byn Tyringe som ligger utanför Hässleholm. Det är därifrån vi är. Är ni från Helsingborg? Nej, vi sa ju nyss. Genesis är lite overrated. Du, ska vi se, ska vi blocka här? Time out på dig. Adass, så här, moderator. Nej, du. Vad tycker ni om Tummelilla? Och så varför är det den dödskalle-emojin där? Herregud. Yeah. Det är ju fan, Tummelilla, det är där det händer. Ja, precis. Olsson i Tummelilla, hej, här får du bäst på pengarna. Kom igen. Mm-hmm. Gå inte slå. Episkt ställe. Hur tar man bort den från timeout? Går det att göra? Nej, det går inte. Jo, nej, okej. Men det är förlåt, typ så, vad är det? 300 sekunder eller någonting? Ja, men då så. Man ska inte råka banna någon som ett skämt och sen bara, hoppsan, försvann de för alltid. Nu får du klara dig själv ett tag, Basse. What? Hur? Ja, jag sticker honom. Hej då. Ja, okej. Okay. Du kommer av bort. Nej, jag ska bara hämta lite kaffe. Ja, okej. Okay. Annars kan det bli att han är borta i en bra stund, va? Men inte idag. Vad hände med Bris? Skriver Ävet fan. Och det är mitt svar också. Ävet fan. Nej, men vi gjorde ett avsnitt förra året. Den här Mauri-parodin. Och sen hann vi inte med mer. Vi tänkte göra fler, men det blev ingenting av det. Vi hade för mycket annat att göra. Särskilt när vi kom igång med turnén, alltså. För den slukar mycket tid, inte bara när man är iväg utan även mycket inför. Så vi får se, vi har som sagt några idéer som jag nämnde tidigare.
Men jag vet inte när vi ska göra dem. Det kommer i så fall i framtiden. Mario Paradin var guld. Tack så mycket, det tyckte jag med. Det blev rätt bra alltså. Upp, upp, upp. Hur gammal är Felix? 30. Vill ha... Nej, gjorde han. 30. Det är jag med. Ja. Elias Martinsson, 50 spänn. Tack så mycket. Hur mycket fuskar ni i Apocalypse Skåne? I början inte mycket, men det kom ju något tillfälle där vi liksom inte kom vidare. När vi skulle liksom både försöka hålla igång den här storyn och spela spelet samtidigt. Så någonstans där bara råkade vi hitta en hel kista med vapen eller någonting. Så där fuskar vi ju. Och sen till den sista, eller kanske två sista till och med, jag kommer inte ihåg. Så var, gick vi in i så här creative mode eller vad det var. Så det är väl också fusk, får man väl säga. Så det var ju inte riktigt så här 100% survival, va? Men det är viktigt att det blir en rolig video, va? Tycker jag. Nu är jag tillbaka. Är du tillbaka redan, Felix? Yes, med en kopp kaffe. Ja. Kaffe vid den här tiden, alltså. Ja, det behövs idag. Det är sjukt, Felix. Just det, jag kan påverka som sagt för en halvtimme sen. Att vi borde ha en AI som bara genererar ballebävermunnar på din bild här. Så faktiskt. Det ser ut som att du pratar när du pratar i mikrofonen. Liksom. Det känns som att det inte är omöjligt. Det finns säkert redan någon sån. Ja, det är ingen AI ens. Det är någon sån här, eller jag vet inte om det är en preset, men det finns i alla fall som man kan göra det i typ Premiere, vet jag. Yeah. För I Just Want To Be Cool gjorde det för i sin podd, eller vad de hade. De hade ja, det var något sånt. Ja. Det är också, vi snackar, det är mer än 10 år sedan de gjorde den, tror jag. Så att, ja, nästintill alltså. Nej, det är nog möjligt att göra det nu också. 2016-17 tror jag det var. Något sånt. Ja, fast det kanske twisten är, de animerade den munnen, alltså för hand. Nej, det gjorde de inte, för jag såg en så här bakom video där de visade hur de gjorde, eller han som producerade videon visade hur de gjorde. Och det var någon som de tajmade till ljudet, eller de programmerade som skulle röra sig till ljudet. Så att, ja. Låt AI skriva en recension. Det, jag har faktiskt provat att göra det. Jag skaffade så, eller jag har ju chat GPT. Och jag gjorde en stream på min egna kanal där vi skulle spela ett Stardew Valley, men det funkar inte, så vi använde chat GPT istället. Mm. Och den klarade inte riktigt det. Nej. Det, vad ska man säga, den lyckades ändå få ihop en recension av en film liksom. Mm. Men det var svårt att få den till att göra en elak recension som sen landade i att filmen fick 10 av 10. Den fattade inte det konceptet riktigt. Nej. Att typ så här, bara, det går ju emot, man kan inte ge en dålig recension och sen ge toppbetyg. Typ så här, den fattade inte det alls liksom. Och så när man försökte förklara bara, men det är ett skämt. Typ såhär, säg det som ett skämt. Då, alltså den klarade typ inte av det heller. För det var liksom när den kom fram till den här 10 av 10 biten så liksom var den alltid tvungen att säga att det var ett skämt. Så typ så här, ja, filmen är skitdålig, men den får 10 av 10 som ett skämt. Haha. Okay. Och man bara, inte riktigt så. Nej, det är inte så ironi eller sarkasm funkar liksom. Nej. Ja. Och typ så här, det var också, alltså, den har ju väldigt många begränsningar så typ med saker som den inte får lov att säga eller får lov att göra liksom. Men i den streamen så lyckades vi ändå hitta en så här ett loophole typ. Att om man får den och säger det som en karaktär som får lov att säga vad som helst, så gör den det. Så vi fick den typ så till att vad ska man säga, göra en låt i samma stil som Kiki Danielsson som handlade om att hon hade gjort 9/11 eller så här. Och det var ändå ett spännande resultat, om man säger. Så att det finns mycket magiskt man kan göra med AI. Precis. Men, D&D åsikter kring det, vore kul om ni gjorde en livestream när ni spelade. Tänk typ rollspelsklubben. Jag har aldrig kört, faktiskt. Faktiskt inte heller. Det hade varit kul. Men det är typ så, det känns väldigt komplicerat, rent spontant.
Det är... Min lilla hjärna klarar inte det. Nej. Alltså, jag har inte kört det så, men jag har kört något spel som ska vara lite likt, alltså dataspel. Fan heter det. Mm. Pillars of Eternity. Också så här... vad kallar man det? Alltså det är en sån gammaldags RPG-spel. Och det funkar ju, men det är ju lite annorlunda. För då är jag inte en karaktär... Det är liksom bara en och samma story som man kör. Ja. Det är lite i Baldur's Gate-stil, fast modernt typ. Ja. Det är väldigt kul, men... Ja, men det är inte riktigt classic. Det känns som ett litet företag att väl börja med... Ja, det är ett litet företag bara att sätta igång en sån grej. Och sen hålla liv i det. Jag har hört mycket att ja, det svåraste är bara att lyckas få ihop folk för att spela det någonsin. För det tar inte slut på några timmar, utan det är ju något man kan hålla på med i månader. Precis. Och vi är alltså så här, jag vet inte om vi har så många vänner som skulle vara så intresserade av att göra det. Ja, jag vet inte, för jag tänker ändå typ Johan och Otto. Johan Larsson och Otto. Kanske. Ja, kanske. Och några till där. Men sen är det svårt att få ihop alla flera gånger också. Det är det. Yeah. Det är nästan det svåraste. Det är svårt som det är redan. Vi har ändå så här spelkvällar och sådana grejer där vi spelar lite brädspel. Mm. Men då är det ofta spel som ändå tar slut då när vi, när vi är där och spelar. Liksom. Ja. Så att, ja, vi får se. Men det hade varit kul att testa, definitivt. Ja. Men finns det ingen, det måste ju finnas någon så... För nybörjare, typ. För nybörjare. Men typ, jag tänker en digital version. Man kan typ så här bara testa först, liksom. Ja, det finns. Jag har aldrig kört det. Men jag har sett. Nej. Gå in på Steam och kolla. Mm. Nej, jag typ så här. Jag fick en sån knäpp för ett tag sedan nu. Att bara, fan, jag vill att lära mig att spela så Magic. Alltså, vet du, så här Magic-kort. Mm. Så inte bara, det måste ju finnas någon sån. Alltså... Så att man kan, typ som det finns med Pokémon, typ att man kan spela det online eller så här liksom. Mm. Men jag lyckades inte få det skiten att funka. Så jag, men det ska typ så här, finnas. Jag tror det ska finnas, men jag typ fick inte det funka. Och det är sorgligt alltså. Ja. Och jag tänker typ så här, jag vill inte behöva köpa massa kort. Då kan du ju fan inte vinna de tävlingarna på närkon i sommar, Felix. Nej, helvete. Nej, det är sant. Ja. Det känns också typ så här, om man ska börja spela Magic, jävlar vad man måste spendera pengar för att det ska liksom så här, för att man ska kunna vinna, känner jag. Mm. För det är liksom så många, jag vet inte, det känns jobbigt. Så jag går upp det. Det finns tydligen en D&D online på Steam som är 10 år gammal. 10 år gammal, okej. Okay. Ja. Så det finns, men ja. Jag vet inte om det är samma grej dock, om det är online, så här, ett MMO. Eller är det ett MMORPG? Ja, det är det. Ah, okej. Okay. Så det är inte riktigt samma grej då. Nej. Men ja. Tekniskt sett finns det. Tekniskt sett finns det, men ja, det är inte riktigt samma grej. ska vi se... Vi har 20 spänn från Mrs. Jaguar. Tack så mycket, du. Hur ofta tömmer ni postboxen? Det är väl lite olika, men... Alltså inte så ofta nu, för nu när vi inte gör unboxing-video så får vi inte in 100 paket i månaden, utan vi får kanske in 3-4 per månad. Så det är kanske varannan vecka eller någonting. Så att, inte superofta, men... Nej, det behövs inte längre. Nej. Och det är bra, för vårt kontor är redan helt fullt med alla filmer ni har skickat. Filmer och spel och annat fint. Precis. Vi håller på att städa där. Men det är liksom jävla projekt att göra det. Ja. Så att, vad säger jag så? Ska vi se. Unboxing vill se era bästa videos. Kul att du tycker det. de är bra. Alltså de blir ju roliga att kolla på. Men de är fruktansvärt tråkiga att redigera. Det är liksom, filmer de är kul. Titta på dem är kul. Men biten däremellan, själva jobbet, det är så fruktansvärt tråkigt. Ja, det är verkligen... Det är svårt att säga varför, men det är bara att det är så monoton klippning. Liksom. Det är bara korta ner, sen är du klar. Ja, jag skulle säga att det är nog de tråkigaste videorna att klippa, tror jag. Ja. Utan tvekan. Ja, det är det. Så typ så här, det är lite därför också. Ja.
Och att det är fullt. Kontoret är fullt. Precis, vi har gjort väldigt många delar redan nu. Ja. Liksom av det. Så det finns att se om man vill. Ja. När gör ni en ny komisk serie eller något? Ja du, jag har lagt av med humor tyvärr. Precis, bara ingen humor på den här kanalen nu längre, tack. Nattsvart ångest vi kommer göra framöver. Precis. Så att, nej jag vet inte. Har vi någon serie på G? Det har vi inte va? Ingen ny? Nej, inte direkt va? Alltså vi har ju så här, en som kanske blir en serie men som inte kommer så ofta, det är de här Mello-villorna. Det kanske blir en gång per år. Ja, det har varit väldigt positiva reaktioner på det. Så att, det var jävligt kul att göra också, hela vägen. Alltså. Yeah. Definitivt. Att, jag vill se till att vi gör en på Eurovision också, men jag vet inte om jag själv kan den dagen. Det är nej, problemet. Det är lite shaky för mig också, men man kan ju spela in det så dagen efter också. Det går ju liksom. Ja, så. Det kanske funkar. Men då får man verkligen hålla... samma sak. Nej, precis. Men då måste man verkligen se till att inte få reda på någonting om vad som händer. Nej. Så man inte får det spoilers. Inga spoilers. Liksom. Mm. Nej. Så att, ja, det är väl den i så fall. Precis. Om man ska kalla det en serie. Det finns en del. Ja. Ska vi se, vi har 20 spänn från Pocasom. Tack så mycket du. Mm. Kolla på Tabletop Simulator på Steam. Det kan du göra. Är det en sån, vet du det? Det, kan, det låter som att det är det. Som att det är D&D liksom. Eller någon variant på det. Nej, det verkar vara typ så här Catan och sånt. Okej. Okay. Men är det olika spel eller är det bara Catan? Nej, det verkar vara olika spel. Det är typ så här schack eller du vet alla klassiker. Ja, ja. Är det som en sån man köpte ett spel och fick, så fick man 10 liksom. Brädspel. Kanske, det är svårt att säga. Ja. Men det verkar också finnas typ så här en hel del typ så D&D liknande grejer. Mm. Ja, intressant. Nu ser S97 skriver, tar inte SVT ner er Mello-video snart? Det hoppas jag inte, för vi använder så pass lite material att det borde vara lugnt. Och är det inte det så får vi ladda upp den igen med ännu mindre. Yeah. För den första versionen vi gjorde, där hade vi alltså oss bara uppe i en hörna. Mycket mer. Och den blev ju blockad direkt. Och min tanke var ju först att vi skulle egentligen bara göra voiceover i princip. Och inte vara i bild alls. Men vi tänkte tror att... vi inte gjorde det. Och så är det. Tror vi inte gjorde det? Nej. Ja, precis. Vi tänkte liksom, för säkerhets skull så filmade vi lite grann också. Och det var ju tur. Annars hade den här videon inte kommit ut. Precis. Men ja, så är det. Ja, så det lär bli likadant om man gör en Eurovision. Om man gör det nästa år. Och så. Precis. Så att, vi får göra det på det här sättet. Men vi kan skaffa bättre kameror kanske. Bättre, eller sätta upp lite lampor också, så det ser lite bättre ut. Ja, det men vi det hade inte lamporna där då. Det var ju det som var också. Men. Ja. Ja, precis. För det var ju, det var inte tanken att det skulle vara så mycket i bild som det blev. Så vi hade inte redan tänkt igenom det ordentligt. Men det får vi göra om det blir en Eurovision-video. Ja. Yeah. Någon skrev, vad fan var det? Är den här streamen bara snack? Nej, bara snack där. Inget spännande där. Vi har ingen så PowerPoint redo. Jag är ledsen. Nej, tyvärr alltså. Det borde ju fixa till någon stream. Ha en faktiskt PowerPoint om någonting. Ja. Det borde inte vara omöjligt. Vi borde här projicera nu på väggen här bak. Och så här, ur fokus. Dåligt, så det inte syns liksom. Jo ja. Låt som en plan. Ha en sån overhead. Ja. Ja, men det hade varit någonting. Ja. Fan, undrar om det används i skolor fortfarande. Overhead-maskiner. Det känns som att de måste ha kastats vid det här laget, eller? Nej. Det tror, tror du jag. Det? Nej, jag tror det finns fortfarande. Det finns många skolor som inte har så mycket budget. Ja. Ni som går i skolan fortfarande, skriv i kommentarerna. Har ni... brukar läraren rulla fram en overhead? Lite då. Vet ni vad en overhead är för någonting? Det är det jag undrar. Vet folk det? För det är liksom, man hade aldrig vetat vad det var ifall de inte hade det i skolan. Nej. Men alltså man kände ju alltid när man såg att overheaden rullades in, då var det ju well, I'm gonna sleep this lesson. Alltså. Det var verkligen, det var också att man fick typ,
tar ner eller så här, rullar ner gardinerna och sådana grejer. Ja. För att kunna se skiten. Och så var det liksom, det är inte ens värt det. Typ. Nej. Det är, men då vet, några nej. Skriver jajamän som att den kör de fortfarande fram alltså. Så att, nej. Ja. Tekniken går inte alltid framåt. Ibland står den still i 50 år eller vad det är. Jag vet inte när ja. Den kom egentligen. Det var nog väldigt länge sedan känns det som. Det känns det verkligen den simplaste tekniken någonsin. Det är bara en lampa och en typ så här lins typ som man kan rikta. Ja. Overhead-projektor ska vi se. När kom detta? Säljs fortfarande. Nya. Nej, skojar du? Har ingen Wikipedia. Det där var Wikipedia. Overhead-projektorn. Bla bla bla. History. Köpa en ny kostar typ 4 000. Ja. Han har fått 10 000. Vem fan köper en overhead för? Herregud. Okej, tydligen. Overheadens historia går tillbaka till 1600-talet. Jävlar. Olika sätt man har liksom lyckats projicera bilder på det sättet. Sjukt är då typ så här. De använder en uppfinning från 1600-talet fortfarande. Ja. Liksom. Men nu är den ju elektrisk, Felix. Ja, ah, okej. Okay. Well. Där har elektrifieringen har gått för långt, tycker jag. Det känner jag verkligen. Ja. Murmålare använder de fortfarande. Ja, det kanske är... I och för sig. Alltså det finns sådana situationer där det kanske är praktiskt ändå. Att liksom bara... Man behöver ha just ljus. Alltså projicera en bild på det sättet. Och det är enklare att köra det än typ en datorprojektor. Liksom. Ja... Men jag känner man ser ju det tydligare på en alltså projektor som är kopplad till en dator. Jo, än men på alltså, den jävla blurry lilla så här. Jo, men om det är just alltså en någon som bygger eller målar, då kanske man behöver kunna byta ut det här pappret snabbt. Liksom, istället för att gå in och byta i datorn och byta fil och hålla på. Det är väl sant. Kanske. Jag vet inte, jag har ju noll erfarenhet av detta, men det är bara spontant känns att det borde vara typ så det funkar. Det känns också som att det finns bättre sätt. Men det är typ så här, ja, det är, alla sätt är väl bra sätt om man om det funkar. Inte har något annat. Det är inte dumt om det funkar. Nej, nej. Precis, något sånt. Mm. Ska vi se. Kan ni snälla reagera på den nya och komplett värdelösa svenska såpan Strandhotellet? Är inte det Camilla Läckberg som har gjort det skitet? Jag tror det. Någon annan tipsade också om det. Ja. Jag har sett någon trailer och kände nej tack. Nej, jag såg det. Mitt så. Påminner också lite om den scen med han, vad heter han, Martin Stenmark heter han det? Det finns en Martin Stenmark, det är väl han, han är känd. Sångare? Ja, både sångare och en annan. Ja, jag tänker på sångaren Martin Stenmark. Ja. Han är med i en serie, ja, Lyckoviken. Lyckoviken. Mm. Det verkar vara samma typ så här, samma kvalle liksom. Ingmar Stenmark tänkte på. Det är en annan. Ja, Ingmar Stenmark. Det är en annan, det är verkligen. Ja. Inte samma. Blir det mer Scientology? Antagligen. Vi har inte blivit så här fått som season the sist än. Nej. Vi har inte konverterat än alltså. Och det är det vi väntar på. Exakt. När kan man förvänta sig nästa Stardew Valley-stream med dig, Johan Otto? Vi får se lite grann. Nej, jag är aldrig med i dem. Nej. Du är inte välkommen. Precis. Har du spelat Stardew Valley någonsin? Nej, det har jag inte. Nej, just det. Då hade det bara så här. Då hade det sinkat oss. Ja, precis. En sån stenhård kamp i det spelet. Ja, yeah, vi är såna pro gamers. Alltså. Ja. Det är, jag står och fiskar hela streamen. Det kan man inte rubba. Otto skriver Stardew och utropstecken. Bannard. Exakt, det är det vi spelar. Bannard. men vi borde köra det mer. Förra gången så funkade det inte, men... Nej. Det var för att jag var inne och saboterade servern. Alltså. Det är det. Det var det alltså. Ja. Helvete.
när hon skrev spela Age of Empires mot Veronica Maggio på Biltema. Kom igen. Du tänker ändå sponsrad video av Biltema. De får med Veronica Maggio. Och oss. Och oss. Ja. Det, alltså, det hade väl ändå varit match ja, ja. Made in heaven, eller? Det vet jag inte, men vi hade ju fan gjort det. Ja, ja, 100%. Veronica Maggio, om du kollar på detta. Mm, du, som vi vet. Det hade varit dream come true, spela Age of Empires med dig. Ja. Jag tror hon hade varit grym. Det är bara en fördom jag har. Mm. Min fördom så är att hon inte hade varit grym. Så vi får se vilken som stämmer. Det tycker jag var okänsligt av dig. Alltså. Ja. Vilken civilisation tror du hon skulle välja? Byzantins kanske jag skulle göra. Vad sa du? Byzantins kanske. Jag tror hon väljer Magyars. Tror du? Ja, hon heter ju nästan. Ja, ja. Mm-hmm. Vi får se när detta nu händer. Veronica Magyars, sa hon ju. Ja, ej. Den var jättebra. Den var grym faktiskt. Är det det som är det tråkiga med streams? Ja, precis. Vi har 50 spänn från Filip Hult. Tack så mycket. Vill bara tacka er för era otroligt bra videos. Tack så mycket för att du kollade. Ni är lätt den bästa svenska YouTube-kanalen. Tack för att ni präglat mina tonår med bra mög. Det är kul att höra. Ja. Vi är dock inte den bästa YouTube-kanalen. Det är ju faktiskt Hydra, rest in peace. Okej. Okay. Om man kommer ihåg honom alltså. Ja, någon gör det säkert. Du, jag blev påmind om honom för bara någon vecka sedan nu. Jag har typ inte tänkt på honom på år. Mm. Verkligen inte. Nej, inte heller. Det var ju någon som köpte hans kanal. Ja, för länge sedan. Och den har bara laddat upp två grejer sedan den köpte kanalen. Och det är typ så här. Melodifestivalen 2022 utan autotune. Okay. Och sen så då. Melodifestivalen 2023 utan autotune. Okej. Okay. Och man bara, vad lönt att köpa Hydra-kanalen för att lägga upp de två videorna som du inte kan tjäna pengar på heller. Men hörde du på tal om detta lite? Eller du kan berätta klart för oss, jag har en annan grej. Yeah. Det är det också typ att, då tänker man bara, har han då fått tag i liksom så spår isolerat med när de sjunger? För det var ju någon sån läcka ett år där det var typ så... utan backing track och så var det typ så här jättefalskt och jättefuckat alltihopa liksom. Ja. Nej, det har han inte gjort, utan han har försökt separera det med hjälp av en AI liksom så här, försöka få ut då vocalsen, men han har använt någon riktigt jävla kassa typ gratis grej för att det låter piss och det har alltså typ så här, han har inte tagit bort autotune för de får inte lov att ha autotune på sången. Så det är liksom bara, det är typ värdelös så här a cappella med typ skitmycket artefakter bara. Och så ska det liksom vara någon som representerar hur det faktiskt lät där, och det stämmer inte liksom. Nej. Så det var det han köpte Hydras kanal. Man undrar vad han betalar för att lägga upp det liksom. Ja. Verkligen lönt. Ja, för den kostar väl typ 20 000 kronor eller någonting, den som köpte det. Åtminstone. Ja, ändå mycket pengar, men billigt för att vara, var det 150 000 subs eller någonting? Ja, faktiskt. Men av en anledning, för att ingen kommer att kolla när de byter ut den som kör. Nej, det är verkligen det dummaste. Typ så här, jag kan förstå varför man säljer en kanal, men jag kan inte förstå varför man köper den. Nej, eller hur? Den biten fattar jag inte. Nej. För det är liksom, man måste ha riktigt dålig koll på YouTube för att vilja köpa en kanal. Att det liksom tror att bara jag lägger de här pengarna så kommer jag ha en publik automatiskt. Då har man liksom inte fattat vad hela poängen med YouTube är. Att det är personen man kommer dit för att kolla på. Oftast i alla fall. Ja. Det är inte typ så här att bara, han har 100 000 subscribers, då får jag väl kolla då. Precis. det händer inte liksom. Men det jag tänkte på. Det är en mycket finare berättelse, men på lite samma tema. Yeah, yeah. Det är ju en som, han var så en ganska stor YouTuber. Men han bestämde sig för att inte sälja kanalen utan ge bort den till någon lyckligt lottad. Liksom. Mm. Och ändå nästan en halv miljon prenumeranter. Så det är liksom stor deal. Liksom. Jag vet inte om du känner till en lite okänd YouTuber, Vlad Reiser. Vänta, har han gett bort sin kanal? Han gjorde så här. Han lade upp en video om att han ska ge bort sin kanal om 90 dagar.
Och när den dagen kom så ger han bort en kanal som han har döpt till min kanal. Ja, men för helvete. Med 100 subs eller någonting. Och han har dratt fram någon av sina tittare liksom. Bara, är du taggad nu? Är du taggad nu? Någon tjej som är typ 15, 16 eller någonting, jag vet inte. Ja, men vad fan. Och bara, här är den. Är du inte glad? 100 subs. Så jävla dåligt. Det är verkligen... Ja, det är typ... Ja. Det är lite kul, ja, men det är också det typ är så här... lite kul, alltså... Men varför? Att göra så mot ett av sina fans är det bara... Ja, rätt, det är lite elakt ändå, alltså. Ja. Men det är fint, jag har missat det. Jag vet inte varför jag vet. Det bara dök upp, tror jag, hans video om att... Och, ja, hans hejdå-video var det. Vilket är den här abortkanalen. Men det kommer inte vara hans hejdå-video, tror jag. Nej, det är inte vara det. Ska vi se då, vi har 65 spänn från Robin Svanberg. What? Tack så mycket du. Har ni funderat på att starta en podcast? Jag hade lyssnat. Ja, vi har väl funderat på att göra det. Det har varit ganska många mycket, som har... många långtgående planer. Nej, men det har varit många som bara, vi hade gärna hört en podcast. Mm. Så här, så att det finns ju ett intresse för det. Det låter så i alla fall. Ja, alltså det hade inte varit omöjligt. Alltså det är ju inte så jävla svårt. Men vem som helst kan göra en podcast. Det är mer att man ska kunna göra den. Sen måste den vara bra också. Precis, ja, det är intressant. Och det kan vi ju säkert. I alla fall till vår existerande publik. Liksom. Folk som redan gillar det vi gör. Men jag vet inte vad man skulle ha för tema. Eller vad den skulle handla om. Det skulle bara bli så här. Tre snubbar pratar. Ja, det finns ganska många sådana poddar redan. Känns som. Ja. Och sen visst, alltså man lyssnar ofta på en podd för att man gillar personerna som gör den till att börja med. Jo, så att det funkar ju. Men ja, alltså man borde ha någon idé. Alltså, vi behöver en bra idé om vi ska göra det. Precis. Man vill ändå att det ska sticka ut lite grann, att det inte bara ska vara en podcast. Men det ska inte bara vara som den här streamen fast på Spotify. Utan det ska ju vara någonting unikt. Precis. Så att vi får klura på det, känner jag. Ja, det har vi ju typ gjort, alltså lite då och då i många år. Jag tror vi snackar om det typ 2015-16 bara, fram ska vi inte starta en podcast? Ja, om vi kommer få en bra idé kan vi göra det. Men nu, 8 år senare, samma tanke. Precis. Men jag tror vi har fått fler kommentarer nu på sistone om att vi borde göra det än vad vi fått förut, tror jag. Jo, men jag tror det var för att jag skrev till och med en kommentar själv bara att så här skulle det varit om vi gjorde en podcast på den här för vi gjort en Sara Larsson-videon, tror jag det var. Precis. Den och den här Sagan om ringen videon. För det har verkligen varit så typ vi så här, kom på någon grej att snacka om och så bara spela in det på 10 minuter. Ja. Bara spontant vad man tänkte om det. Liksom. Ja. För det är ju typ sånt vi hade gjort om vi hade en podcast. Bara man får hitta på ett tema var. Eller en grej att prata om var. Du, jag och Johan. Ja. Och sen kör vi. Liksom. Jo, det hade blivit typ sånt. Bara, fan, vad har Sara Larsson sagt nu? Eller i det här fallet. Vi brukar inte säga om henne ofta annars. Nej. Men inte sånt. Någonting idiotiskt som dyker upp. Det här kan man snacka om. Precis. Så att, Men vi får se helt enkelt. Ja. Biosnack i poddform. Ja, typ också det. Att man liksom... Ja. Alltså man kanske har tre olika grejer och en grej av dem, det är en film man har sett nyligen eller något. Bara att alla ska se den här filmen till nästa vecka. Sen snackar vi den. Kanske. Ja. Vi får se helt enkelt. Vi får se. Så vi har 20 spänn från Mrs. Jaguar. Tack så mycket du. Kan man skicka spårbara paket i postboxen? Ingen aning. Alltså, jag har verkligen ingen aning. Det är väl om du skickar det med typ DHL eller de här så har de väl ett alternativ för att det ska vara spårbart, tror jag. Ja, jag tror det går att göra det oavsett vart man skickar ett paket. Eller om du lägger in en liten GPS-sändare i paketet så kan du se vad det är. Ja, precis. Det är ju kanske olagligt, men... ja, det vet jag inte. Men, nej, i och för sig det kanske finns ingen lag kring det, men i och för sig kanske. Vi har 20 spänn från Marcus Kliver. Hur gammal är de som filmar? Det är en mycket bra fråga faktiskt.
Jag vet inte hur gamla de är. Alltså. I fallet här med min bild, det var ju 2014 eller sånt där. Så att hur gammal kan den som filmar varit då? Ja, det var jag ju då som filmade. Yeah. Så då var jag 21 eller 22. Något sånt där. Sånt. Det är ett tag sedan. Så gammal var den som filmade. Precis. Och just nu, den som filmar detta, det vill säga jag antar jag. Det är, jag är 30 just nu. Det är du också. Exakt. Ja, fast jag filmar inget nu. Nej, det var inte lönt tyvärr. Jag vet inte vad det är som är. Det är något fel antingen med Discord hos dig. Eller ja, på min ände, men jag vet inte vad det skulle vara. Ska jag prova att slå på kameran igen? Se om det händer någonting. Ja, men prova. Okej, nu är kameran igång. Händer någonting? Nej, ingenting. Den bara laddar. Ja, då stänger jag av den igen. Det är inte lönt, Felix. Nej, det var värt ett försök. Okej, The Talker skriver: det sjukaste jag har hittat på nätet är att det finns folk som skrivit erotiska berättelser om Pontus Rasmussen. Nej, tack. Är de här personerna du pratar om Pontus Rasmussen själv? Eller, ja, det känns som att han ändå skriver mycket berättelser. skriver det om sig själv. Så här slash fiction om sig själv. Liksom. Ja, precis. För i dem kan du ju, de är tillsammans med vilken ålder han vill. Precis. Alltså det är ju, det är bättre att göra det, Pontus, än helst inte ens det. Men, nej, men då är det i alla fall i hans eget huvud. Precis, då är det kanske ingen faktisk människa som kommer till skada. Liksom. Precis. Ja, man väntar bara på typ så här, att det ska komma fram något ännu värre alltså, om Pontus. Det känns som en tidsfråga. Ja. Nej, herregud. Alltså. Där har vi ett poddavsnitt. Pontus Rasmussen. Pontus Rasmussen. Ja, det är nog, det har gett mycket så här cannon fodder till podcast på sistone, känns som. Ja. Det, nej. Ska vi se, vi har 50 spänn från Marcus Klyvor. En podcast skulle vara perfekt för att kunna göda mina parasociala relationer med er. Ja. Vad fint att höra, Marcus Klyvor. Kanske. Det är alltid väldigt hälsosamt med parasociala relationer faktiskt. Mm. Ja, det måste väl inte vara någonting illa. Det beror på hur, vad man har för bild av om det. Om liksom. Du har riktiga vänner också. Precis. Så om man har båda delar. Så är det lugnt. Annars är det lite, kan bli farligt, men alltså det är ju, det är nog inte helt hälsosamt alltså. Nej, det finns en sån sjuk maktbalans där också. Så typ så här, ifall man försöker göra den parasociala relationen till inte en parasocial relation längre, så kan det bli ganska konstigt. Till exempel. Så att det är lite weird. Alltså, nej, men jag menar typ så här, att om någon typ så här, vad ska man säga, kontakta personen som de har en parasocial relation med och försöker skaffa en faktisk relation med den personen, så blir det väldigt skevt typ. Om det makes sense, jag vet alltså inte. Oftast. Ja, eller det beror ju på hur vad ska man säga, hur djupt inne i det man är typ, eller just om man har ett ska man säga riktigt umgänge också. Man inte bara har en tror man har en vän på YouTube liksom, som inte vet vem man är liksom. Precis. Men, ja, generellt. Det är väl snarare det jag menar, typ att om man ser den parasociala relationen som en riktig relation, det är då som det kan bli. Eller antingen att man ser det som en riktig relation, eller att man desperat försöker göra det till en riktig relation. Ja, det kanske inte mäcker sens, men jag fattar vad du menar. Ja. Skriv om ni fattar vad han menade. Skriv ja om ni fattar vad jag menar. Ja. Ska vi se. Vi har 50 spänn från Levi Mayfly. Tack så mycket du. Förlåt att jag förstörde Moskau för er. Får jag en pass för att jag la till Boogie Wonderland i spellistan? Ja, om det var du som la till Boogie Wonderland så är du förlåten. Jag kommer inte ihåg den faktiskt, men det är möjligt. Vem har gjort den? Det är ju Earth, Wind & Fire. Aha, det var den. Ja. Okay.
herregud, vet inte vilket smått Boogie Wonderland. Bara så, aj, aj, aj. Jag tror inte jag har hört den förrän den dagen. Jag har hört lite Earth, Wind & Fire tidigare, men inte jättemycket. Aj, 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 alltså. Nu blir snart du bannad för streamen, Felix. Nej, det är snart du som blir bannad för streamen som inte har hört Earth, Wind & Fire. Ja, fast det är ju, jag kan banna dig. Fan, jag klickar. Jag är inloggad på Montefianton-kontot nu. Jag loggar ut dig, sen klickar jag på Discord. Nej, tror jag. Nej. Om du tar nästa där så har vi en annan icke-superchat senare. Ja, jag ska se. Vi har 50 spänn från Fredan Train. Tack så mycket då. Tjena boys, älskar att göra videos. Var kan man hitta på för roligt i Köpenhamn? Och vilken tågbiljett behöver man köpa? Skånetrafiken förvirrar mig. Man måste köpa en biljett som går över över bron. Ja, det är sjukt. Men typ så här, tar du bara från där du åker till Köpenhamn så ska det lösa sig. Det är, ja, Köpenhamn C. Precis. Eller Köpenhamn H. Det är det kanske. Nej, ja, för att det är danskt. Ja. Jag tror det. Men alltså typ så här, det borde lösa sig. Men det finns mycket nice att hitta på i Köpenhamn. Det finns många spännande museum. Det är den här biografen som vi har varit på några gånger som visar jättekonstiga filmer. Mm. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Nej. De har ju ett tapetmuseum. De hade i alla fall det tillfälligt. Just det. Det är spännande. Alltså jag vet inte, jag har typ inte, alltså jag har varit i Köpenhamn ett par gånger, men aldrig, jag kommer inte ihåg någonting som jag gjort där. För de så här, vi var på Tivoli när vi var små en gång. Ja. Och sen har vi varit där, vi var ju på någon The Room-visning, vet jag, för länge sedan också. Precis. Men då gjorde vi, ja, det var då vi gjorde, var på tapetmuseet och lite sånt. Men utöver det har jag inte sett så mycket egentligen. Det är mest Kastrup man har sett, och det är inte så jävla spännande. Du säger inte det. Det är nog... Förutom att det finns flygplan, det är ju asballt. Det är ändå coolt faktiskt. Yeah. Nej men det är typ så här. Googla lite, vad fan. Finns säkert mycket kul man kan hitta på. Det finns ju den här lilla sjöjungfrun-statyn eller vad det är. Den är överskattad som fan. Typ så här, gå inte till den. Håll käft, Felix. Den jag ligger långt har inte sett den, men jag har hört att den finns. Det är det jag vet. Sen har vi ju, vad heter det? Christiania, va? Oj. Jag var faktiskt i Christiania med mina föräldrar och några släktingar till mig. Okej. Vilket av misstag då eller? Nej, inte av misstag. Det var typ så här, jag har några släktingar från Spanien som åkte hit över julen typ. Och så var det typ att de bara, vi måste åka till Christiania. Vi har velat se det så länge. Och var så här, det kan vi väl göra då så liksom. Ja. Och typ så här, de har liksom en del av Christiania som är väldigt typ turistig kan man väl säga. Mm. Alltså det är ju stonkigt där så, men de har liksom så gift shop som man kan köpa någon sån Mariana eller det var typ så här. Mm. Det är liksom lite tongue in cheek, bara vi säljer knark här, tokigt va liksom. Mm. Men det är liksom bara en liten del av det. Sen är ju själva den väldigt seedy där de säljer knark typ en liten bit längre in. Mm. Och det är ju inte meningen att turister ska gå dit. Där. Nej. Men det tyckte ändå typ så här, mina släktingar bara, det måste vi. Vi måste ju se den biten också. Mm. Ja, okej. Okay. Så börjar vi då gå dit där. Och överallt så är det typ sådana, typ, alltså de har typ målat typ som en kamera, så här, en bild på en kamera med ett streck över. Typ bara, inga bilder, ingen video, ingenting sånt liksom. Ja. Jag tyckte ändå det var väldigt tydligt. Ta inga bilder här för att, ja. De säljer knark. Precis. Så. Men min mamma bara, åh vad fint. Så här, det var typ, de hade liksom satt upp så här stånd där de sålde knark och sånt. Och så var det liksom lite så, det var ändå lite så mysig belysning. Det såg lite nice ut sådär liksom. Så tar min mamma upp kameran och bara, jag ska ta en bild på den här. Så. Och en snubbe liksom går förbi och bara, ta ner kameran. Och typ så här. Det blev väldigt dålig stämning. Ja. Så typ så här, efter det så gick man ju där igenom med lite så, vad ska man säga? Det,
Man var lite skakig efter det. Alltså. Mm. Vågat typ knappt röra sig. Men det var mysigt. Ja. Christian. Mycket, mycket konstig vibe där inne. Ja. Många, många lukter som också man kände. Vad var det? Mm. Vill jag veta vad den lukten var? Vad är det? Mm-hmm. Ja. Men mina släktingar var nöjda. De hade fått se det. Liksom, så att, mm. Ja, men ändå. Kul. Fin upplevelse. Jag har en fråga från Ny Junjai tror jag det ska vara. Ny Junjai. Caps grej här. Tjo, Bass och Felix. Har ni någon konststil, konstnär eller historisk konstströmning som ni skulle säga är er favorit? Impressionism for the win. Har du någon specifik du är väldigt fäst vid, Felix? Jag hängde inte med när man gick igenom det i skolan. Jag har ingen aning. Det finns säkert något jag gillar. Alltså typ så, men jag kan inte komma på det nu. Så här, off the top of my head tänker jag Kaspar Friedrich. Och han är väl, jag tror man säger att det är romantiken han gillar. Alltså mycket så här landskapsmålningar och lite alltså romantiserade versioner av naturen typ. Och ja, sånt är nice. Frederick Edwin Church, en annan. Det finns många sådana. Och även är det Art Nouveau jag tänker på. Alltså, är det Alfons Mucha han heter? Jag glömmer alltid vad han heter. Jag tror det är Alfons Åberg eller något sånt. Ja, det kan vara han också. Det kan vara han, tror jag. Ja. Nej, men Alfons Mucha var det. Men visst är det Art Nouveau, eller tänker jag fel? Jag har inte heller stenkoll på detta. Alltså. Men... Nej. Nej, okej. Jürgen jag... var det till. Ah, ja. Okay. Snyggt är det. Jag känner typ så här, just olika så konststilar och sådana grejer, jag har väldigt dålig koll på vad de heter och så här. Jag kan ändå uppskatta konst. Ja. Men det är inte, jag är inte så insatt tyvärr. Jag ska dra in några exempel här. Jag ska bara ladda ner bilder för att se om jag kan göra det. Men snacka om konst, Felix. Ja, snacka om konst. Ja. Ja, jag tycker annars vad heter det? Dogge Dagolito alltså. Mm. Han har ju en del målningar och sånt. De är fan. Har han målat också? Har inte sett Dogge? Jo, Dogge har jag sett, men inte hans målningar. Ja, men Dagolito konst. Nu jävla. Ja, jag ska googla på det också sen. Ja, du får ta fram lite här. Det är lite så, han gör lite palmer med skotthylsor och sådana grejer typ. Okej. Okay. Det är ändå artsy. Nu ska vi se. Där har ni, jag täcker dig Felix nu. Du är ju inte här ändå. I bild. Nej. Där har ni Alfons Mucha. Jugend var det tydligen. Jag trodde det var något annat. Men, är det relaterat till Hitlerjugend? Hitlerjugend. Nej, det är faktiskt inte det. Det kom tidigare detta. Ja, ah, okej. Okay. Men jag tror att du skulle känna igen det om du såg det. Jag ser inte det. Eller kan inte vara ni, men någon jag känner, jag tror det var du eller Johan, har en poster i den här stilen hemma. Eller hade för. Sen om det var Mucha eller inte, det vet jag faktiskt inte. Jag vet inte riktigt om jag har någon poster i den stilen hemma. Så att... Nej, inte du, men inte du personligen. Nej. Nej, jag kommer inte ihåg. Art Nouveau skriver någon. Art Nouveau ljuger det samma sak. Ja, ja, okej. Okay. Jag var inne på svenska Wikipedia. Ja, ah, okej. Okay. Ja, för jag var nästan helt hundra på att det var Art Nouveau. Jag är ingen konstkännare, va? Jag bara ser en bild och tänker, fan, den var ju fin. Så. Det är lite så också. Typ som när jag ser Dogges konst. Jag tänker bara, den var fin. Jag ser nästa. Här har vi Kaspar Friedrich. Kaspar David Friedrich, om man ska vara noggrann. Täcker upp hela bilden här. Kul detalj är att han är ju halvsvensk, eller vad? Han dog för 200 år sedan. För han bodde i svenska Tyskland, Stralsund. Svenska Tyskland, ja. Precis, efter 30 år i kriget, alltså var det en stor del av norra Tyskland tillhörde Sverige. Va? Ja. Så att han var därifrån. Jag tror inte han pratade svenska, men ändå.
Kan jag skryta om ja, den då? Exakt. Ja, ah, okej. Okay. Nu såg jag bilden. Det var jättelång fördröjning. Ja. Men nice. Men jag ska se. Jag söker på doggekonst nu med. Ja, yeah, doggekonst du. Doggeliten konst. Du får hacka det alltså. jag hittade nu en här. Den ser snygg ut. Eller, ja. Men jag hittade två här. Okej, denna var bättre. Jag gick dogge ja. Med massa konst också till och med. Titta. Ska se om jag kan få in den också. Det är väldigt mycket palmer och det är flamingos som ja. Är gjort med olika ja. Material. Jag tror att om man ska göra en sån här topplista på de här tre så är nog dogge på sista plats. Nej. No offense, dogge. Det tycker jag verkligen inte. Dogge, han har något ändå, faktiskt. Nej, alltså han är ju... Han gör ju kreativa saker, liksom. Du kunde ändå ge honom det. Ja. Han är kreativ, åtminstone. Ja, men han gör musik. Han är ju en kreativ människa, liksom. Så att... Exakt. Ja. Min favorit är dock den där han bara gjort en stor... Typ så här, en stor tavla med typ, det hade typ en bil och så står det rap med jättestora bokstäver. Okej. Okay. Den är fan. Där, okay, jag hittade den nu. Ska jag visa upp den? Ja, ja, ja. Den måste du visa upp. Det är fan äkta konst. Fan, jag älskar rap. Den, vad den här stilen än kallas för, det är min favoritstil. Fan vad nice. Ja, jag tar tillbaka det jag sa. Det här är fan det vackraste jag sett i mitt liv. Det hoppas jag fan att det gör. Men detta är det är lite så street art typ. Fast på en på en tavla. Ja, yeah, yeah, precis. Vad säger man när en tavla som inte är målad heter något annat? Jag vet inte. Som inte är målad. Ja, men alltså man säger det som en canvas säger man ju på engelska. Vad säger man på svenska? Google Translate. Säger man canvas på svenska också? Jag tror det. Dyk, målarduk. Kan. Ja. Canvas, va? Det är målat på canvas i alla fall. Ja, eller canvas som man tydligen säger på svenska. Enligt Google Translate. Är det så? Man kanske säger canvas, men man stavar det canvas. Nej, ja, stämmer det? Om man tror, ja, man ska tro på det, jag vet inte. Canvas, målarduk, ja. Det var det jag menade. Ja. Okay. Yeah. Ah, ja. Men, har vi ett tryck av en annan målning av Kaspar David Friedrich bak med många av era videor? Ja, det har vi. Det är en tavla jag har. Det är inte originalet alltså. Det är originalet. Ah, okej, okay. Nej. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Jag kan dra fram den för jag har den. Ska vi se. Dogge har ju många strängar på sin lyra. Musiker, konstnär och skådespelare samt Ultimate och Boymaker. Det är ju det är verkligen en legendarisk video. När Dogge gör och Boy. Det här blir jättebra. Oj, oj, shit. Ja, yeah, den har man sett. Ska vi göra en overhead också? Ja, gör en overhead, ja. Men den tavlan är det. Ja. Oh shit, det till och med sjuk belysning där, ja. By the way, det finns overhead. Jag tror inte någon hörde det, för jag såg så långt bort från micken. Yeah. Overhead-känsla, tänkte jag. Lite så, ja. Men så det blir lite snyggt. Mm. So, by the way, det finns en Scooby-Doo-parodi om slavhandel i Malmö. Okej. Okay. Huh? Från en konstform till en annan direkt här. Ja, alltså. Yeah, precis. Bara hoppar här i vilt här. Alltså. Jag tror ni missade min donation. Åh nej, eller Sven kanske gjorde. Ja, ja, ja. Sorry. 20 spänn från L. Svenne. Felix, hur mår Ysma? Väldigt viktig info. Hon mår piss. Så, då vet ni det. Nästa fråga. Nej. Ja, hon mår okej. Hon mår som en katt mår. Jag tror typ så här. Hon är lite uttråkad vissa dagar, tror jag. Menar du? Ja, jag typ så här förr så var jag var typ hemma. Alltså jag jobbar hemifrån väldigt mycket. Ja. Så hon var så van vid att jag alltid var där. Så nu är det liksom så, varje gång jag går hemifrån så blir hon lite ledsen typ. Att,
Så hon sitter och gråter. Ja. Och då säger du bara, sånt är livet, smäller igen då. Precis. Jag måste bring home the bread för att du ska få ditt jävla kattgodis. Ja. Så får fan skärpa det. Så hon, det var mycket mjauande när jag ska gå hemifrån. Jo, hon typ såhär, så fort jag börjar ta på skorna så blir det bara mäh, typ såhär. Bara, oh, fuck sake. Det är tragiskt. Ja. Men Felix, yes. Har du spelat Stray? Nej, det har jag inte gjort. Vi snackade om det lite grann för något tag sedan. Men. Ja. Jag har kört en halvtimme nu. Det är rätt nice. Det är verkligen det är det. Så här bara en kattsimulator. Det är liksom, man kan så här gå runt och klösa på mattor. För inget syfte alls. Det är bara, man kan göra det. Ja. Det märks att det är någon som verkligen bara gillar katter som har gjort ett spel. Men ändå, det känns som att man borde testa det alltså. Mm. Alltså sen är det rätt kul spel också. Det är inte bara sånt utan. Nej. Hade det bara varit det hade nog inte kört vidare. Nej, precis. När slutar streamen? Den slutar vid 22. Ja. Sen måste jag skynda till ICA för jag har inte hunnit handla idag och har ingen frukost till imorgon. Det var orutinerat. Vad sa du? Det var orutinerat av dig. Ja, det hör. Jag måste skynda mig till tåget. Jag har en... Jag visste att du ska hem igen nu. Ja. Ja, det är klart. Så att nu ligger Isma och gråter. Ja, det är det. Att du inte tar med Isma på tåget. Vad är det då? Ja, det är faktiskt dåligt av mig. Jag har ju ändå buren där vid dörren som man borde kunna slänga in den i den. Och ta med henne. Så kan du ju sitta och skita och gnälla under hela resan. Ja, problemet är ju det. Att hon typ så, varje gång man tar med henne i en bur någonstans så typ skiter hon. Mm. Alltså, without fail. Ja. Så det skulle nog de på tåget uppskatta, tror jag. Om det. Basse, har du inte havregryn? Det är min nödfrukost. Ja, det har jag, men jag vill inte äta gröt till frukost. Det är det. Och jag har ingen lunch heller till imorgon, så jag måste fixa det med. Havregryn är fan underskattat alltså. Nej, det havregrynsgröt är som good shit. Nej, det är sån här grej. Jag kan äta det 2 dagar i rad och sen, nu räcker det för detta året. Du, fattar billig mat det är alltså. Ja, billigt är det. Det är ju bra på så sätt, men kulinariskt är det inte någon jävla höjdare. Nej, kanske inte. Men man får tänka hela tiden på det här kostar nästan ingenting när man äter. Och då, jävla gott det blir alltså. Oj. Det får bättre smaken lite. Felix, var befinner du dig nu? Tror du var hemma? Nej, jag är inte hemma. Jag har byggt en musikstudio. Och jag sitter i den nu. Och den ligger inte hemma. Den är hemma hos Dogge. Den är precis. Dogge, han kommer in här snart och visar en tavla. Synd att ni inte kan se det dock, för att jag har webcamen inte igång. Va? Ja, precis. ICA stänger 23 hos Basse? Frågetecken. Ja, det gör det. Ja. Det är bra när man, som idag, när man glömt handla under hela dagen. Precis. Det är inte alla ICA som gör det. Nej. Får man ändå ge ICA i slån? Eldorado, varje YouTubers bästa vän. Ja, du. Lite så. Ja. Jag har nog inte köpt så mycket Eldorado på sistone. Men... Nej, men de är billiga också. Ja. Det är del av ICA Basic. Det är de. Precis. Snickers eller Felix, är ni i fängelse? Vad sa du? Felix, är ni i fängelse? Och gråt emoji. Ja, tyvärr är vi i fängelse. Ja. Det är vi. Precis. Jag ringer från fängelset nu, det är därför jag inte kan vara i bild. Jag fick ett samtal och det var den här streamen. De låter mig ha en Shure SM7B här. På. Ja. Jag fick ett 2 timmars samtal. Det är den här streamen, sen är det slut alltså. Ja, tillbaka in i fängelset. Okej, men jag har en mycket viktig fråga här, Felix. Snickers eller Twix? Vad tycker du? Bäst? Uff, mannen, den är svår. Den är svår alltså. Jag tycker den är jag skulle säga Twix ändå. Jag med. Sticker ut hakan. Dock Snickers kan vara nice. Jag gillar så Snickersglass. Att det är typ så Snickers med glass i. Det är gott. Aldrig provat, men det är säkert gott. Jag vet inte om det finns med Twix. Så att det är nog det. Nej, jag vet inte. Nej. Finns säkert.
Ska vi se. Tjena, tjena. Hur är det? Jag har goda nyheter. Daniel Lemmes har gjort en video om Lunar Project. Mm-hmm. Den verkar vara snart klar. Ja, mm-hmm. vi har sett. Så att det ska bli spännande att se hur den blir till slut. Verkligen. Det är inte många filmer jag ser fram emot i år, men den och dem, hans andra film, de vill jag verkligen se. Det är de enda filmerna jag sett fram emot de senaste 10 åren, så att det, ja. Det är dags. Twix heter Raiders för. Japp, eller Raider, eller något i den scenen. Ja. Det har jag nog missat, tror jag. Va? Var inte du född? Var inte du... Jag var väl i på Felix. Jag var med då. Raider. Visst var det Raider? Jag ska dubbelkolla det. Jag tror det. Raider Twix. Raider Twix. Yep. Fram till och med... '91 tydligen. Nej, år 2000 till och med i Sverige. Ser man? Ja. Så innan dess käkar vi Raider utan att veta det. Vad sjukt. Ja. Vi har 20 spänn från Ludvig Bonde. Tack så mycket du. När kommer Dreamscape-remixen på Spotify? Det var den som jag och Karlsson gjorde där. Så här, hur man startar en Minecraft-server. Det är väl länge sedan. Det är ganska länge sedan. Vi spelade in musikvideon till den på min födelsedag förra året. Va? Nej, det var inte alls. Nej, förra året. Eller, förlåt. Precis, för förra året så var vi ju i en bil på väg till... Det var på min 29-årsdag, inte på min 30-årsdag. Mm. Så det var ett tag sedan, var det. Mm. Men jag hade typ glömt att vi hade gjort den. Annars hade den nu kommit ut på Spotify på det här albumet som jag släppte nu. Men jag glömt helt enkelt. Du får göra en deluxe-version, va, som alla gör nu för tiden bara. Just det. 3 månader senare kommer det 4 låtar till och 3 remix. Och det är ett nytt album. Ja, men det får jag ordna. Det lyxar. Precis. Jag hade helt glömt att vi hade gjort den faktiskt. Just för att det var så länge sedan. Men, ja. Vad tycker ni om Ghost och Sabaton? Har du hört dem mycket, Felix? Väldigt lite. Ghost fastnar inte riktigt för när jag lyssnar på dem. Sabaton fastnar jag för ännu mindre när jag lyssnar på dem. Så nej. Inget gigantiskt fan. Nej, jag tror inte jag har hört Ghost någonsin. Alltså. Men Sabaton har hört några låtar. Det finns ändå några, några som är rätt nice. Men jag vet inte. Jag tycker det blir lite för lökigt. Typ. Yeah. Jag vet att det är en kontroversiell åsikt bland många. Det känns som ett band jag borde gilla. För jag gillar liksom lite den typen av... Eller, ja, lite den typen av musik. Inte jättemycket. Men det finns någonting där. Yeah. Och sen är det så här historiska teman, va? Gillar, tycker inte historia är intressant liksom. Men jag vet inte. Jag har inte fastnat för dem alltså. Nej, jag tycker också att det blir lite lökigt. Speciellt Sabaton. Alltså Ghost är verkligen inte lika lökigt som Sabaton. Får jag ändå säga. Men jag tror det med Sabaton som jag tycker var lite... Det som jag tror gjorde att jag tyckte den var lite lökig, det var att det känns inte som att de riktigt... Det känns inte så äkta på något sätt. Och det är ju kanske konstigt, för de är ju genuint historieintresserade. Och så. Jo. Men jag vet inte. Jag vet inte vad det är. Nej, Reddit. Det känns väl lite som en gimmick kanske, att det är typ så. Ja, fast det är ju inte det, utan det är ju... Eller, det är deras grej. Det är det. Det är deras varumärke liksom. Så det är bara en engångsgrej, utan, och det är som ett genuint intresse. Så jag vet inte vad det är. Nej, det är bara så här, det är något inneboende hat som finns. Så. Ja, nej, inte riktigt. Jag tror annars att David TM98 sa det bara här, Sabaton suger dasig. Där har vi kanske förklaringen där kanske. Ja, kan vara. Kan vara det. Ja, nej, jag tycker inte de suger dasig, men jag har inte fastnat för dem bara. Liksom. Nej. Jag vet inte vad det är. Jag hörde någon låt som var ganska nice. Och sen så är det typ... Jag vet inte om det är texterna som är lite... Ja, jag vet inte. Funkar inte riktigt. Nej. Jag tror det var den här Karl den 12:e låten. Carolus Rex. Ja. Jag vet inte vad... Ja.
Jag får nog lyssna på dem mer när jag gör något bättre om den. Precis. Ja. Just Ghost hade jag nog också behövt lyssna på mer innan jag ger ett riktigt omdöme. Mm. Där jag bara hört topplåtarna på Spotify och sen så gav jag upp lite så. Mm. Men det kanske så här, det kanske inte är representativt. I don't know. För att tala om topplåtarna på Spotify inte är representativa. Vilket är ert favorit King Gizzard-album? Jag har inte hört mer än det ni haft på i spellistan i sommar. Nej, jag typ så här, jag började lyssna på King Gizzard typ då efter vi hade varit på turnén typ i augusti. Ja. Nu. Och det blev mitt mest spelade band på så här Spotify Wrapped. Jäklar. Jag lyckades med det liksom de sista månaderna här. Mm. Och jag tror typ så här, det är nu det bandet jag har typ fastnat för mest på väldigt länge. Alltså så här, jag har verkligen fastnat totalt i dem liksom. Men det är för att de har släppt så jävla många album och det finns så mycket variation i allting liksom. Typ så här, att det är typ de testar olika genrer hela tiden. Fast det är alltid genom deras lins eller ska säga, man hör att det är dem. Men att bara, nu gör vi thrash metal plötsligt. Men det låter fortfarande som King Gizzard liksom. Ja. Och typ så här, jag vet inte, det är så här, gift that keeps on giving, känner jag. Men favoritalbum är väldigt svårt just för att de har så många. Men jag tror antingen Nonagon Infinity, det är typ det har jag lyssnat på väldigt många gånger, eller Infest the Rat's Nest. Det är typ de två som är de bästa, skulle jag säga. Men skulle rekommendera alla grejer. Typ så här, jag tror det skulle finnas album som du skulle uppskatta också, Vasse. För typ så här, de har ändå grejer som är lite... Det jag hörde av dem var inte dåligt. Det var så här... Jag kände inte att det var så här någonting jag ville lyssna vidare på. Men det var ändå... Det var nice. Ja. Det var inte dumt. För typ så här, jag tror det som Johan hade lagt till var ju mycket av deras så här, hårdare låtar, om man säger så. De har ju mycket grejer som är... Vad ska man säga... Jag vill lite mer tror så här psykedelisk rock hållet som är typ så som du kanske skulle kunna uppskatta. I don't know. Kanske. Det är svårt att säga, men vi får se. Ja. Det är en av de här arga skånska männen som också lyssnar på dem här för mig. Jag tror jag såg när de la ut något här ska gå på en spelning med dem. Det skulle kunna vara så. Jag har ju velat få tag i så biljetter till en spelning, men jag lyckades inte. Johan var ju på dem, såg dem nu. Mm. Väldigt, väldigt avundsjuk. Ja. Men det jag tyckte skulle nämna med det här från allra första början var ju att de översta låtarna så här på King Gizzards liksom Spotify är verkligen inte representativa för bandet. Liksom. Lyssnar man bara på dem så är det bara shit, det här är typ så långsamma indie-låtar eller så liksom. Det är så långt ifrån sanningen det går att komma. Så jag vet inte varför de är överst. I så fall. Och sen bara, fan den andra skitet. Vad säger du att det är? Det kanske de jag börjar gilla sen. Och sen de andra låtarna, yeah. Fan den här för skit. Så har ni gått ifrån indie-stycket. Ja. Men det är så här, det är ett sånt band där man typ så kan, man kan inte liksom säga, vad ska man säga? Det finns ett album för alla. Sen finns det också ett album som man hatar. Eller så här. Men det mesta är bra. Av det de har släppt, skulle jag säga. Mm. Ändå. Relaterad fråga. Lyssnar ni på någon country eller? Country? Mm. Nej. Det är en av få genrer som jag inte lyssnar på. Nej. Faktiskt. Jag tror jag har några låtar som nu är country. Några spridda liksom. Men inte mycket på liksom genren överlag. Alltså det, eller om vi säger så här. Vad heter hon? Hon är nog inte country. Sharon Van Etten. Det är mer folk typ. Men det är också svårt att dra gränsen mellan country och amerikansk folkmusik. Ja. Det är, liksom, är det bra så är det folk. Eller det är inte riktigt så. Men... Men det, ja, jag skulle ändå säga att jag gillar typ så folkmusik ganska mycket mer än country. Jo.
Ja, alltså det finns bra country. Så här, yeah. Deppiga country kan vara bra. Det, också, det finns en, alltså typ så här, specifikt en låt av Kenny Rogers som ändå är en banger alltså. För den heter The Gambler. Oj, oj, oj. Mm. Den har man fan, den har man blastat några gånger alltså. Ja. Men annars, typ så här, det är inte mycket country jag lyssnar på. Nej. Men jag skulle ändå våga påstå att jag lyssnar på den, alltså väldigt bred musiken då liksom. Mm. Det är liksom så att typ så här, när någon säger typ bara, jag kan lyssna på lite allt möjligt typ så här, och så bara lyssnar på Ed Sheeran. Det är inte på den nivån liksom. Jag kan ändå faktiskt lyssna på lite allt möjligt. Ja. Men sen så är det inte allting inom varje genre som man gillar. Nej. Liksom. Nej. Men country är mer sån för mig som bara, nej, det är ingenting som jag fastnar för i den. Nej. Men det är inte heller en sån som jag avskyr. Det är bara, det är mycket som bara känns mediokert. Sen finns det ju guldkorn liksom. Ja. Men ja. Men det är ju det att country är ju USA:s dansband lite så. Mm. Country och är man gillar dansband. Man gillar inte dansband liksom. Nej. Nej, inte mycket alltså. Dansband är ju verkligen så IQ-befriad musik. Om jag får snacka sticka ut taken lite här. Ja. Jag tror den enda dansbandslåten som jag alltså minns att jag har gillat är den här. Det är väl vikingarnas mest kända, tror jag. Eller något av de här stora bandens mest kända. Mm. Den här jättesorgliga, ni vet. Vad heter hon som fyller 80 och alla hennes vänner är döda. Den. Ja, inte den låt av Hasse Andersson. Nej, jag tror inte det. De sista ljuva åren heter den. Jaha, ja. Tårar varje gång på den alltså. Ja. För det var en sån, jag tror jag hörde den när jag var typ, jag gick i lågstadiet och så var det på skolbussen. Chauffören, han spelade den. Jag tyckte det var det sorgligaste jag hört i mitt liv. Alltså det är den som är sad. Ja, jag gillar, inget fan av dansband, men den låten, den är, ja, det är tårar varje gång så. Och säga special place in your heart. Alltså. Ja. Ja, men den är ändå banger alert. Ja, precis. Jag går fel ihåg. Vad tycker men, du om svensk country? Finns det svensk något bra? Jag har inte hört typ något. Inte direkt. Jag vet inte. Jag kan inte komma på någonting. Nej, inte jag heller. Alltså. Det finns ju säkert, men det blir väl mycket, eller spontant känns det som att det kanske känns lite, vad ska man säga? Vad säger man? Alltså som att de bara snor det, liksom. Det känns inte genuint. Nej. Men jag vet inte, jag har inte hört det själv. Det är ju, den svenska countryn är ju dansband, liksom. Det är ju det. Det är mycket dansband som bara är country också. Typ så här, kollar man på Kikki Danielssons diskografi. Mm. Mycket som bara typ så här, det är bara straight up country liksom. Mm. Så att så ja. Nu har jag missat två stycken superchats nu alltså. Yeah. Ska vi se Lemonic, Lemaniac höll på att läsa. Har ni sett på Drag Race Sverige ännu? Nej, kommer inte vara heller alltså. Jag har ändå sett RuPaul's Drag Race, alltså originalet. För ett av mina ex gillade det väldigt mycket. Så att vi kollade på många avsnitt av det. Ja. Det är ändå, jag skulle ändå säga att det är underhållande. Men jag skulle nog inte sätta mig och kolla på det. Jag skulle inte välja att kolla på det själv, tror jag. Nej. Men slås det på skulle jag inte säga stäng av. Utan jag skulle svara okej. Okay, sätts det på och slänger ut tv:n. Aj, aj, aj. Oj, oj, oj. Nej. Jag har inte sett det alls, tror jag. Jag har bara sett så här korta klipp och känner att nej, det här är inte jag intresserad av. Nej. Det är ju ett unikt program, om man ger det. Men det är också, det finns så många säsonger av det, RuPaul's Drag Race, och det blir lite samma efter ett tag. Det är typ så. Säsong 14, man bara, nu tål räckorna. Lite så. Ja. Sen har vi en 20 spänn från Simon Stalin. Tack så mycket, du. Svensk remake av The Room med Thorsten Flink. Har det varit något? Ja, kanske. Det är en väldigt annorlunda film alltså. Det hade varit något. Mm.
Ja, det man hade velat se det, men jag tror ju det hade varit en skymf mot originalet alltså. Alltså, det ska ju komma en remake av The Room, visste du det? Nej, va? Ja, ja. Men det är inte så illa som jag trodde det skulle vara, utan det är bara någon sån här alltså välgörenhetsgrej med Bob Odenkirk. Han ska spela Tommy Wiseau liksom, i en sån här, helt framför green screen typ. Så det är ingen riktig remake, utan det är bara en ploj-grej liksom, för ett gott syfte. Precis. Så att jag var väldigt nära att skriva en arg tweet. Sen läste jag vad det handlade om. Bara, fan, inga likes på denna. Kan jag inte posta det? Nej. Ja, det är ändå, det ska bli intressant att se hur det blir då. Men, det verkar inte vara, hade det varit en så seriös, bara så här, vi ska göra The Room bra på riktigt nu. Ja. Ja, men alltså den går ju inte att göra om. Alltså, den är ju så unik. Så att om du ska göra den seriöst, det är ju dödfött direkt. Ska du göra den rolig, då kommer den vara tråkigare än originalet. Det går ju inte att göra om det. Jag tänker typ, det hade varit genuint intressant att se någon försöka skriva om manuset så att det faktiskt blir en bra film och se om det går att göra. Liksom. Ja, men det hade nog varit ett generiskt drama om man väl lyckades med det. Det är ju det som är, liksom. För det är ju inte storyn som är spännande, utan det är ju skådespelet. Storyn är ju verkligen, typ så, den är egentligen väldigt lame. Det är typ så bara, någon är otrogen mot sin man. Ja. The end. Typ. Det är det. Och typ så här att han är, det är också det typ, alltså, Tommy Wiseau ska ju ish spela sig själv. Och liksom verkligen målar upp sig som the saint, verkligen, att bara så här, han har jobbat där på banken och ska få sin promotion. Och det är så här. Han gör allt för henne. Och så. Det finns liksom inte något. Det är ingen så här. Det är bara svart och vitt där liksom. Att antingen så är man en ond människa eller så är man en god människa. Tror jag nog vi sa. Okej, sorry. Det var någon som skrev att det var nog inte rätt låttitel. Utan det är den stora dagen. Vad du beskriver det. Ja, okej. Du kan inte komma från. Kan det vara någon? Hon tar fram fin sär. Jag hör ingenting här. Nej, jag tog det lågt så jag inte ska gå ut i streamen. Det var just rätt det. I alla fall. Den stora dagen heter det. Det heter låten. Den stora dagen. Ja. Den, jag tror jag har hört den. Var det inte, spelade inte du och Johan den? Va? Nej, jag tror inte. Jag tror det var någon. Var på typ så här. Nej, om det var på något event eller någonting, så var vi på hotellrummet och snackade ni om den låten. Eller var det bara Johan som spelade upp den? Ingen minut, kanske. Den är ju från Kramgoa låtar 10 från 1982. Det är en av de bästa den. Ja. 1-9, sådär. 10:an, guldmannen. Det, är ju, det var där det började. Ja. 9 duds, sen kom den. Den kom ut i streamen, okej. Okay. Ja, det är klart, den spelar ju upp så här skrivbordsljud. Jaja, men fick ni göra det? Ja, ja. Då är copyright claim på den sen. Ja, det är risken alltså. Det hörde ingen annan vad du sa heller. Jag tänkte att jag ska göra lite diskret här i bakgrunden, men det är skit så. Tim Ahlqvist, nej, vem var det? Båtre, haha, skriver Felix webcam har fryst. Ja, det har han. Ja, ett tag har de varit frist alltså. Ja, 9 år eller vad det är, något sånt. Ja, men typ. Oj, oj, oj. Ska vi se. Har ni någon favoritscen från The Room? Den som börjar första sekunden och slutar efter 90 minuter, tror jag. Den är inte bra. Det är den bästa scenen. Men där är typ så en scen som är, vad ska man säga, som verkligen kom från ingenstans och sen typ aldrig pratas om igen, är typ de här grannarna som bara bryter sig in i lägenheten. Visst, ja. Och typ så här, ska ha sex där inne och så typ så här, matar varandra med choklad och sånt. Och så är det bara, vilka är de? Var kom de från? Ja. Sen pratar de aldrig mer om dem. Liksom. Nej. Alltså det finns för mycket att välja på där alltså. Det är den där meanderwears-grejen. Typ så här att han typ så berättar någon pinsam historia om att bara, och sen så glömde jag meanderwears där.
Nej. Fantastisk film alltså. Jo ja. Det var länge sedan man såg det nu. Mm. Vi får leta upp den här visningen, biovisning. Ja. För det känns som att typ, där ett tag hade man sett den ganska många gånger och var lite så småtrött på den. Typ. Ja. Men nu kan jag ändå se den igen. Jag tror att det har gått länge, så pass länge. Jag tror inte jag har sett så pass länge. Att man kan precis. Jag tror inte jag har sett hela sen vi såg den på bio senast. Det var väl 2014-15. Ja. Så det är ett tag sedan. Det är det. Men den är definitivt sevärd igen. Så att det, ja, absolut. Det är bara... Någon skriver, kram goa låtar 4 är klart bäst. Uff. Nej. Inget innan 10. Ledsen. Bannad direkt. Nej. Otto skriver på Jill Jonsson är svensk country. Det är sant. Mm. Det är jag väl. Faktiskt. Ja. Där finns ju ett... Jill Jonsson var ju programledare för Melodifestivalen något år. Var hon det? Ja, jag kommer inte ihåg vilket år det var. Jag har ju typ kollat igenom alla... Eller typ så nästan alla de alltså gamla, de finns ju på Öppet arkiv, SVT. Så här. Mm. Och där är ju någon sån där hon då skulle uppträda i samband med att hon var programledare. Där liksom så här, all tekniken fuckar sig när hon ska köra. Och alltså typ så här, det är typ bland de jobbigare klipp jag har sett. Alltså. Ja. Så, typ musiken börjar så står hon där, ingenting händer från micken liksom. Och det är typ så här, nej. Man tycker lite synd om henne alltså. Men det var inte så länge sedan då heller va? Nej, det var det inte. Nej. Men, vänta. Jag kommer inte ihåg det alls. Jill Jonsson är fängelsevakt från början. The more you know om Jill Jonsson alltså. Ser man. Någon skriver, vad tycker ni om gothmusik och dark wave då? Jag typ så här, dark wave. Jag vet inte om jag har hört någonting som är dark wave. Nej, alltså jag vet inte om jag har ens hört talas om genren tidigare. Nej, det ringer någon liten klocka, men jag typ så här, kan inte komma på något band överhuvudtaget. Okej, det verkar vara så här, om man går in på Wikipedia så är det liksom under new wave och postpunk. Mm. Så här paraplyt. New Wave har jag ändå lyssnat på ganska mycket grejer. Det finns väldigt mycket bra band som från typ 80-talet där. Men Dark Wave specifikt vet jag inte riktigt vad det är faktiskt. Ska jag vara ärlig och säga. Generellt punk är jag inte inget fan. Alltså. Nej. Jag kan ändå uppskatta punk. Jag typ så här, jag lyssnade mycket på punk när jag var yngre. När du var en liten punk. Ja. Det var inte samma tid som jag lyssnade på Metallica. Då var det jag lyssnade på mycket punk också. Ja. Du vet, det var ju så jävla tuff och hård kul, vet du. Precis. Ja, jag kommer ihåg det mycket väl, Felix. Ja. Tuffaste grabben på skolan, alltså. Felix Nord. Definitivt. Jag kunde ha min sån Super Mario-tröja och lyssna på Metallica. Felix, töntknackaren Nord. Ja. Exakt. Knacka ihjäl alla töntar, är det du menar? Ja. Nej, men så här, Dark Wave, jag har hört det typ så här, någonstans back of my mind, men jag kan inte komma på ett band, jag kan inte säga att jag faktiskt har hört det. Liksom. Nej, inte så. Ja. Tyvärr. Jag tycker man har hört många så här lite obskyra genrer, men det dyker ändå upp så här, någon ny hela tiden bara, fan är detta för någonting? Ja. Det var det i samma period som Felix hade emo-frisyr. Ja, det var samma period. Precis. Töntknackarfrillan hade vi där alltså. Exakt. Oj, men den viktiga frågan är då, vilken Metallica-skiva Felix gillar mest? Det finns rätt och fel. Vad fan heter den som... Nej, nu... Så här. Funkar inte det skämtet, jag kommer inte på vad den kastar heter. Helvete. Har du glömt vad den bästa skivan heter, Felix? Fan. Ja, jag har glömt det. Ja, men typ så här, Master of Puppets är ändå really nice. Men jag typ så här, det var så länge sedan jag lyssnade nu. Jag ska gå in på Spotify nu. Jag ska kolla här. Mm. För där är ett album som är horribelt av Metallica. Men de gör väl fortfarande nya album? Ja. Eller är det inte de kanske?
det, jag vet inte när de släppte ett nytt album nu. Eller 2016 var, eller vänta. 2021. Nej, det verkar vara någon annat. Okej. Album senaste 2020. Sankt Anger var det jag tänkte på. Den är typ, den är rövkass. Så nej, inte det. Men antingen typ så, jag skulle säga en Justice for All eller Master of Puppets är de som jag gillar mest. Mm. Kanske kontroversiell åsikt, I don't know. Men det är väldigt okontroversiellt säkert. Men just Sankt Anger, där är typ så här, den är typ känd för att ha ett av de sämsta så snare-ljuden i historien. Okay. Låter verkligen som att han slår på typ ett oljefat i varenda låt. Bara dong, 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 dong. Jag tyckte det var så jävla cool effekt att bara den ska med. Hela albumet ska den ha. Ja, ja, ja. Det är också det typ så här, det finns något klipp med han, vet han, Lars Ulrich heter han väl, trummisen. Där de typ så frågar bara, hur får man till den trumman? Så är det bara att han typ så här, han tar, typ, personen som frågar har en, ger honom en trumma. Då liksom. Han typ såhär gör någon jävla skit och typ såhär slår på honom och bara såhär, jag har det sämsta trumljudet i historien. Han bara, oj, oj, oj. Han är ändå medveten själv om att det var ett misstag liksom. Ja. Men, ja nej, det var ingen höjdare. Det där, alltså. Jag tycker bara så för genre artister då. Några tips. Vi snackade ju lite om Genesis tidigare. Det är väl mitt standardtips. Men de är ju rätt stora. Vi ser om vi letar fram några roligare. Eller mer obskyra. Kollar man här dock, jag är inne på min Spotify nu. Då ser jag ju det senaste du lyssnade på. Alltså. Mm. Det var Xanadu. Xanadu, ja visst ja. Det är inte men den är lite... Den är ändå banger alltså. Jaja, den är ändå... Jag har inte sett filmen. Alltså, Xanadu är ju en musikal som jag tror den kom året efter Grease. Och det är med hon Olivia Newton-John. Men precis. Den blir ingen hit. Den är tydligen pissdålig, men den har ett jävligt bra soundtrack. Men soundtracket är ändå nice. Ja. Typ så här, det är ju Electric Light Orchestra som har gjort stor del av den. Och de är jävligt bra. Så att, Men om vi ska titta till andra tips. Jag tror en som har lyssnat mycket på nu på sistone. En som heter Caroline Loveglow. Väldigt pretentiöst namn, men då rätt nice musik. Jag har nog inte hört. Caroline Loveglow. Du har hört, för jag har spelat det i bilen när vi har kört fram och tillbaka ibland. Men hon är inte stor eller så, men rätt nice. Jag tror att det är, vad heter det? Jag har tappat vad det heter. Samma genre som Hatchy. Alltså jag kommer på genren heter. Ja. Vad fan heter det? Musik. Musik, ja. Vad fan är det? Det finns säkert något sånt här bara, hetast i genre X just nu. Vad jag kan hitta, Dream Pop heter det. Eller Dream Pop, just det. Jag antar att det klassas som. Jag är ju inte expert på det heller, va? Men det är nice. Jag tror du är expert på det. Alltså. Det är inte alls som Genesis, men det är rätt nice. Ja, det är ganska långt ifrån Genesis ändå. Ja, det är det. Det får man säga. Mitt enda tips är nog King Gizzard and Lizard Wizard just nu. Alltså. Ja. Så, för så är det, typ, det är så jävla mycket att lyssna igenom, så det är ett jävla projekt. Mm. Och det är också det, typ så här, ja, där är nog åtminstone en låt för alla någonstans där inne, men då ska man också bara lyssna igenom allting. Ja. Det är det. Så att, Vem var det mer jag tänkte på? Ja, just det. Andra tips är ju Midlake. De har ändå hört en del. De har du ändå haft med i många spellistor. Ja. Det är också några låtar som jag tycker är nice där, faktiskt. Ja. Det är lite mer... Det är ju amerikansk folk. Om man ska... Det är mer åt det hållet. Men det är också lite så... Det finns lite så indie vibes på det också. De är ju så indie från början. Alltså jag tycker deras första album, det är jättedåligt. Men alla därefter har varit riktigt bra. För det första är... Alltså... Det känns otroligt mycket som soundtracket från Juno. Eller Juno. Ah, okay.
Och det, ja. Jag avskydde det. Jag kommer inte ihåg varför det, men jag minns bara att jag tyckte det var så fruktansvärt dåligt. Men det är lite sådana typ så här att, vad ska man säga, det är lite taffligt med vilje typ av grejer så här att. Precis. Men det är liksom, det är inte alltid det är dåligt tycker jag. Men bara i det fallet så, jag vet inte. Det var någonting med som bara kändes så fruktansvärt pretentiöst. Ja. Jo. Nej, jag vet inte. Jo, alltså, jag kan se vad du menar. Men, ja. Ja. Så om man gillar den filmen, gillar det soundtracket, så kan man spara in deras första album, för det är lite i den stilen. Ja. Men deras senare grejer är bättre. Det är typ så här, jag har nog nästan bara hört de senare grejerna då, just för att det är de som du har. Jag spelar inte ut de dåliga. Nej. Vad var den sista? Skonors. Ja. Den sista hette Midlake. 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 Ska vi köra på med musiktips nu de sista minuterna? Har du något, Felix? Nej. Något musiktips? Mm. Alltså jag har inte lyssnat på, så här, okej. Okay. Jag har inte lyssnat på musik, Felix. Vad fan? Jag har inte lyssnat på musik. Jag har lyssnat på väldigt mycket musik. Det gör jag alltid. Men en grupp som jag lyssnar mycket på också, så här, som liknar King Gizzard lite grann. En som heter Post Animal. De har ganska många nice låtar. Typ en som heter Dirt Picker, som jag tror den kan bli min mest lyssnade låt kanske detta året. I don't know, jag har lyssnat väldigt mycket på den låten. Så den kan jag rekommendera kanske. Och typ så här, vad fan har jag lyssnat på mer? Jag har lyssnat mycket på typ Stevie Wonder på sistone, men det känns som att det är inte så, det är, vilket hett tips. Ja. Har du hört talas om Stevie Wonder? Fan, lite okänd artist som jag upptäckte här om dagen. Precis. Ja. Men typ så här, jag har nog, det är lite så typ att, vet, Stevie Wonder har varit sån obvious, bara, ja, han finns, typ så. Mm. Så jag har inte riktigt typ kollat igenom hela hans diskografi. Mm. Så det, jag tog mig tiden att göra det och bara, shit, finns många låtar som man inte hade hört, som var nice ändå. Ja. Så att, would recommend och kolla lite djupare i hans diskografi. Annan är, som jag lyssnar på en del på sistone, Waze Blood. Känner du igen henne, Felix? Waze. Kanske. Ja. Jag vet inte riktigt vad man ska klassa det som. Men om du tänker, eller vad ska man säga? Jag läste någon bra... Tänker, det kan jag klara inte göra. Nej, precis. Men det är lite så här, lite... Det finns lite ABBA-toner i det typ. Fast det är mycket deppigare. Deppig ABBA. Mm. Fast det är ingen körsång. Eller oftast ingen så här körsång som ABBA kan ha ganska ofta. Men ändå lite åt ABBA-hållet typ. Ja. Också lite så här. Lite småpretentiös. Jag tror det är indie. Jag vet inte om det är ny för tiden. Okay. Mm. Den mest spelade låten har 50 miljoner. Är det fortfarande indie då? Nej, alltså indie är ju inte längre riktigt det där som man tänkte indie som tidigare, att man måste vara en independent artist liksom, utan det är ju mer ett sound nu som det är kopplat till. Ja, det är inte det soundet redigt. Nej. Okej, okay, jag kan säga, någon skriver Bob Seger meets Enya. Ja, men lite så Enya fast mer popmusik och lite ABBA-toner samtidigt. Spännande i alla fall. Mm-hmm. Jag tror du har hört om henne också. Men det är också bara när jag har lagt in låtar. Ja, jag känner igen några av titlarna här när jag gick in på, på Spotify. Jo, CL Wireg, eller hur man ska uttala namnet. Jag älskar Wiseblood, eller Wiseblood, som betyder att det ska uttalas. Wise. Trevligt att höra. Nice. Favoritlåt. Vad är din favorit Wiseblood, Wiseblood, Felix? Den som har 50 miljoner gillar jag. Ja, den är fan. Ju fler lyssningar, ju bättre. Ja. Jag tror just nu är det nu Children of the Empire. Den är nice. Inte hört. Jo, det har du, Felix. Jag har nog kanske. Jag har inte det på minnet. Jag kan ha spelat den, men det är ingen så. Alltså. Man kommer inte ihåg alla låtar man hör från andra. Nej.
Jag har en till rekommendation, kommer jag på nu faktiskt. Det är typ ett band som heter Cool Sounds. Vilket är så här, väldigt generiskt namn. Ja. Det låter lite som typ så Talking Heads. I alla fall det senaste albumet som de släppte nu. Typ, de släppte ett album som heter Like That. Och typ, där skulle jag säga, jag gillar typ alla låtar på det albumet. Would recommend. Nice. Om man gillar typ Talking Heads. Typ lite så. Åt det hållet. Vi har en superchat vi missar faktiskt. Oj. Som är en extremt viktig fråga. Carl Karlsson skickar 20 spänn. Tack så mycket. Basse, är Gabriel eller Collins eran bäst? I Genesis tror jag alltså. Det är svårt att välja. Generellt gillar jag Gabriel eran mest. För det är de tidiga. Men jag tycker typ att alltså, deras bästa album ligger liksom mellan 1970 och 1980. Och det är liksom i övergången mellan dem. För Gabriel han hoppar av 74. Men de hinner inte bli så pass vad ska man säga? Så pass poppiga som de blir senare på 80-talet. Så det är den här övergångsperioden som är den bästa typ. Mm. Jag förstår att det här intresserar säkert två personer. inklusive mig. Men ja. Precis. Men det är ändå viktigt att de blir representerade av de personerna. Precis. Men nu börjar ju streamen närma sig sitt slut. Det är den faktiskt. Men vi börjar ju för sent alltså. Det är det. Ska vi köra tre minuter till? Sen, tre min över läggdags. Det är julafton. Så länge får ni inte vara uppe normalt sett. Titta. Nej, kan vi vara snälla? mycket tråkigt. Ja, det håller med. Vad dricker du, Basse? Det är helt vanligt vatten. Det är en sån här termosflaska som man har till allt nu för tiden. Vilken K-pop gillar du, Felix? Det är han Tios. Det är han som... Ah, visst ja. Ja. Han är rätt bra på det alltså. Han är rätt bra. Ja. Väldigt dålig på koreanska, men han är ganska... Ja. Han har det mesta annat liksom. Ja, ju verkligen. Jag vill tipsa om en grabb som gör grymma covers. Rasmus Pontesson. Oj, jag har inte hört honom faktiskt. Ja. Missat han faktiskt. Mm. Vi fick någon annan bra musiktips tidigare med. Lite okänd artist också. Markoolio. Ah. Han har inte hört talas om faktiskt. Han har faktiskt missat, tror jag. Det är ett lite coolt namn liksom. Han heter till och med cool i namnet liksom. Ja. Det är också ett annat intressant musiktips här. Herman Lindqvist. Herman Lindqvist, va? Ja, gör musik. Herman Lindqvist, han... Han har börjat göra musik som Sabaton. Ja, lite så. Ja, precis. Mina böcker, de når inte ut på det sätt jag vill alltså. Men fan, ska man göra som Sabaton gör? Fan, han verkar inte finnas på Spotify. What? Jag tror det är så att dock, han är nya... Sök om på det. Nya sången i Sabaton, det är Herman Lindqvist. Ja. Oh. Dock det första som kommer upp när man söker på honom. Mm. Är han som heter Kristina Åström Lindberg, vilket är så här, det är inte ens i närheten av det namnet. Men hennes mest lyssnade låt, 2 miljoner lyssningar. Den är 53 sekunder lång och heter Jag är en liten bajskorv. Va? 2 miljoner lyssningar. Vänta lite nu. Tätt följt av Jag har kissat på mig med nästan, eller typ så här, nästan 150 000 lyssningar. Vad fan hette hon, sa du? Kristina Åström Lindberg. Sen finns också en liten bajskorv disco-remix, såklart. The fuck är detta? Du. 2 miljoner lyssningar. Vad är det här? Alltså, disco-remixen. Slå igång den. Ja, vill man det? Kommer vi få copyright strike här nu? Det där är bland det värsta jag hört i mitt liv. Åh, herregud. Förlåt till alla som fick höra det där. Fy fan alltså. Men vad är det här? Det är, alltså, det är ju så här, det är säkert så femåringar som slår igång det och föräldrar som bara snälla, jag skulle aldrig skaffa ett barn, helvete. Alltså... Sen finns ju också Imse Vimse Spindel gick på bibliotek.
Blinka lilla stjärna, bajsar glitter finns också, du. Oh! Väldigt fin. Då kollar man på omslaget till den här Imse Vimse spindel på bibliotek. Så är det typ som att spindeln kissar, eller jag vet inte. Mm. Vad det ska föreställa riktigt. Alltså, fans gör även artisterna Bajsprutten, Basilakuten, Dr. Oh. Bajskorv. Just det. Oj, oj, oj. Nej, men det måste vara något barnprogram detta alltså. Jag tror omslag. Det är alltså. Dock, relaterad artist, Tios. Okej. Okay. Sen finns det ju, det är ju PDP också såklart. Ja, ja, ja. Elakt mot Tios där alltså. Ja, verkligen. Ja, hejde, nu får vi nog fan sluta. Ska hinna till ICA och handla ju. Just det, just det. Till ICA och dansa med mina vänner. Men det var nice att köra en liten stream igen. Det var ju ändå ett tag sedan alltså. Och nästa gång kanske du är med i bild också. Med en kamera. Ja, vi får se om jag lyckas ordna det. Precis. Vi vet inte riktigt hur ofta vi kommer att köra de här streamsen nu, men ni får se när det blir nästa. Vi har ju en spikad dag än så länge. Men lite någon då. Gång. Det är kul, precis. Men vi hinner tyvärr inte göra det varje vecka som vi gjorde ett tag. Nej, att, det är lite svårt. Ja. Ah, men ja. Var det? Tack så mycket för att ni kan hålla här. Mm-hmm. Ses vi i framtiden. Nästa stream, exakt. Nästa video. Hej då. Yes. Hej då. Slut.